Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Carlsberg, alcohol free. What's your game day ritual? God morgon, hjärtligt välkomna ska du vara till Fotbollsmorgon 24 juli. David Fjell heter jag, Fabian Ahlstrand och Sabri i studion denna morgon. Hur är läget med er? Det är jättebra. Ja, fantastiskt. Är det? Ja, men det är alltid bra. Ja. Du har varit på ditt landställe i helgen. Ja, inte mitt utan tjejens landställe snarare. Jaha, mm-hmm. Var ligger det någonstans? Vätö. All right, så du är på Väddö och hon är på Vätö. Ja, precis. All right. Och hon håller på AIK och du på Djurgården. Precis. Vems landställe föredrar du? Nej, men det är ju vårt. Varför? Varför det? Ja, du. Det är en bra fråga. Jag har ju svar på det. Vad sa du? Jag har ingen svar där. Nej, men jag tänk på bra på båda. Ja, bra. Diplomatiskt. Du, mer historia där ute kanske. På erat? Ja. Ja. Det beror på vem man frågar kanske. Det är 260 avsnittet idag och det är vecka 30. Så det är mycket, mycket jämna nummer nu som snurrar runt. Vi tar oss direkt till en lite rolig grej. Vår semestrande redaktör Otto Jormeus, som vars morbror är... Agne, vad heter han? Jälevik. Agne Jälevik. Det är enda anledningen till att han får jobba här. Ja. Han i alla fall har varit ute med kameran i högsta hugg och hittat en spännande båt i Arboga, Örebro-trakten. Det är inte ofta man är där. Men i Arboga? Varken där eller Örebro. Ja. Men om man väl är där så kan man springa på den här båten. Kolla på vad den heter, Fabian. Nu vill jag att du tittar. Jag vet, jag har bara skickat en... Oj. Gustav Lagerbjälke står det för de som inte kan se den. Men vi kanske kan kasta upp den på Instagram sen. Inte det coolt att Gustav har liksom en båt uppkallad efter sig efter insatserna i Degerfors och Älvsborg? Ja, och att ja, det är otroligt. Men det här måste vi ju följa upp. Det måste vi ringa honom för. Båtägaren eller Gustav? Ja, både. Och båtägaren. Jag tror att det är samma. Ja. Så när Gustav inte spelar i Älvsborg så glider han runt med den här båten. Exakt, han var ju avstängd i helgen. Ja. Fistulator, Lagerbjälke. Är det en sån här restaurangbåt eller? Det är allt på den. Han är ju adlig. Så att det här är ju när man lämnar sitt slott så måste man ha liksom något ståndsmässigt att åka runt med. Ah. Så att där i, det är som att nu försöker han liksom vara lite ödmjuk mot Arbogaborna och de i typ Örebro. Alltså, när man sätter sitt eget namn på en båt är man ju inte så ödmjuk. Men... Nej, men adeln har ju egna regler. Det är ju så. Kan inte åka ut och liksom som en Svensson. Gustav Svensson. Det hade inte passat. Nej. Utan Lagerbjälke vill ju skylta att han kommer. Ja, men fint att han är påkopplad här ändå. Ja. Lagerbjälke eller Otto? Båda. Ja. Men, det var Otto som tog den. Var det Agne? Nej, det var Otto. Ja, det var Otto. Ja, men han är släkt med Agne. Ja, okej. Okay. Så att det är ju... Men det är ju väldigt mycket Agne och glider runt med kameran. Det är det jag menar. Så att det är ju härligt att de aldrig är lediga. Ja. Ja, vad häftigt. Ja, vi får ringa upp honom och berätta och fråga lite grann om hans tid off. Alltså när han inte är på fotbollsplanen. Ja. Så det är ju ut att vara rätt mulligt att vara Gustav Lagerbjälke. Och om han har varit på den här båten? Klart han har. Nej, det vet han inte. Åker han åker med båten. Han var ledig heller. Han släpper bara ut. Han tar ju med hela laget på borta matchen. Exakt. Kom nu. De är på väg hem från DIF borta. Det är inte långt kvar nu, grabbar. Ja, exakt. Ja, men vad här. Du, innan vi ska prata med Jonna Andersson, som var med och vann. Mm. Såg ni matchen förresten? Jajamän. Vad tycker du? Ganska väntat att det inte skulle vara en klang- och jubelföreställning. Det är ju ändå trots allt en VM-premiär. Du ska hantera mycket känslor, nerver. Och det var ju väl lite krampaktigt, men väldigt slarvigt insläppt mål.
tycker jag. Det kändes onödigt. Men det är ingen bländande insats, men det viktigaste är ju att vinna de här matcherna. Men känns det inte äntligen någon som säger så som det är. Skit i hur det ser ut, bara man vinner. Ja, alltså, det är liksom inte... Ja, men så här, det var samma sak inför förra mästerskapet. Då hade man så höga förväntningar. Så när första matchen inte såg bra ut, då fick man direkt en dålig känsla. Här så kände jag bara så här, fan vad bra att det började dåligt. Så får de växa in i turneringen. Alltså, formen ska toppas när vi går in i, liksom, i ett slutspel. Så jag gillade det. Det inte varit den här enkla segern som alla förväntade sig. Tillräckligt bra. Ja, tre poäng. Ja. Tack för kaffet. Gå vidare. Ja, precis. Det ena och det andra. Men vi ska prata mer om det. Men innan det så ska vi prata lite grann om... Och så vi ska prata mer om Allsvenskan sen med Axén såklart. Mm. Det som hänt under helgen. Men vi har ju noterat också vad Sanna Gudetti har skrivit i sociala medier. Nej, jag har inte sett det. Nej, du har inte gjort det. För du har varit avkopplad. Ja. Det är ju så att familjen Gudetti blev häcklad i samband med ett biobesök. Sanna berättar. Människor kan vara det vidrigaste jag vet. Idag efter att vi var på bio och promenerade mot bilen, det vill säga med våra barn, skriker folk en massa elaka saker till min man. Gör det om ni har behovet, för vi bryr oss ändå inte. Men som jag sagt förr, inte när våra barn är med. De blir så förvirrade och så obekväma att folk som inte vi känner skriker elaka saker efter oss. Ni som gör detta, sök vård, skriver Sanna på sitt Instagram. Mm. Vad är det tankar som poppar igenom era huvuden när ni hör detta? Nej, men alltså, jag förstår henne till 100%. Jag har också barn. Sen är jag ingen offentlig person på samma sätt som dem. Men liksom, det finns en gräns för när man kan håna offentliga personer. Alltså det är en sak att skriva att du tycker John är skitdålig då på Twitter om du tycker det. Och sen, men liksom när han är på bio med sina barn och sin fru. Och det går fram och skrika något. Nu vet jag inte exakt vad personerna skriker. Men det är tydligen någonting som inte är alltså lämpligt för barn att höra överhuvudtaget. Det finns gränser för hur man kan bete sig. Alltså... Jag tycker inte att det där, jag håller inte riktigt med om det här att man kan skriva om saker på sociala medier hur du vill, men att man ska skilja mellan att skriva saker på internet kontra att gå fram i verkligheten. För jag tycker någonstans att allt det där hör ihop, även när man sitter i en sån här studio och pratar om något, att det kan leda till andra. Alltså jag menar, det du skriver på sociala medier kan leda till en sån här, kan provocera fram en sån här konfrontation eller en sån här incident. Att jag menar att alla har ju ett ansvar där att här, även om man sågar en spelare för en insats, gör det på rätt sätt. För att allt det här kokas ner till att, eller kokas ihop från allt drev på början. Och det har även, tycker jag, mer liksom, folk som skriver illa om hans insatser på planen efter 90 minuter mot Varberg. Nej, alltså såhär, det beror på vad det är du säger. Men jag tycker, alltså... jag tycker inte man kan skilja alltid på, men det är... Det är lugnt att skriva på sociala medier att någon är kass. Alltså, jo, det är klart, det är en annan del. Men jag tycker att drev skapas ju alltid från någonting. Alltså det här är ju växt fram av någonting. Ja, det här är inte att... Nej, såklart att det har varit ett drev sedan han liksom kom till AIK, absolut. Jag förstår det. Men för mig måste man vara riktigt korkad. Alltså man är inte riktigt, det stämmer inte gärna när man väljer att gå fram till någon som går med sina barn på en biograf. Även om du säger så här, du är sämst i hela världen, om det inte var något värre än så. Det är så här, men lyssna, han är med sina barn. Det finns en gräns. Ja. Sen om du skriver så, fan han var sämst mot Varberg på Twitter. Ja men fan, han kanske inte går in och läser, men liksom den där, att man går fram när han är med sina barn och fru. Jag vet inte, det är bara, för mig blir det så här... Du är inte riktigt funtad. Alltså det är så här, tänker man inte på barnen? Nej. Alltså det, hur de ska drabbas. Jag tror att John, han kan svälja det. Ja. Han kan säga, jag tycker att jag är sämst, jag bryr mig inte. Hade han gått själv med någon polare, så hade han kanske också bara garvat. Men du vet, när det är barn inblandade och du är så pass små, de förstår ju inte. Nej. Och det är det hon också här, hon beskriver ju för att, hon bara, för vi bryr oss ändå inte. Och så har hon gjort en skratt-emoji. Alltså de har väl någonstans liksom kunnat separera det här med att folk tycker att han är sämst eller vad det nu än kan vara. Men hon tar ju faktiskt illa vid sig här att de är med barn. Det håller med. Men jag menar med att man inte bara ska på, alltså, bara inte fokusera på den enskilda händelsen, utan
fokusera på liksom saker som kan föranleda saker. För jag kan ju tycka när jag ser saker på sociala medier kring vad som skrivs om John Guidetti till exempel innan matcher och så här, att jag tycker det är vidrigt vad han har fått utstå sedan han kom hem till AIK. Jag tycker det är ett sådant drev som är jag tycker synd om honom. För jag tycker att det är pinsamt när man är supportrar kan vräka ut sig saker. Och nu vet jag inte om den här incidenten kommer från någonting som skrivs på sociala medier. Så här, men jag vill tro att saker som skrivs eller saker som sägs i podcaster i tv-studios, alltså sådana här forum, att det påverkar. Ja, men det är klart att det kan vara liksom lite bensin på elden för vissa. Liksom, att man ser det där varje dag och sen tänker man så här, så kanske man inte är riktigt med i matchen och bara, jag ser dem på stan, jag ska säga det, alla skriver liksom. Men samhället har väl gått till att blivit ett sånt. Liksom. Många är liksom internetgangsters, internethatare. Många offentliga människor, personer, får ju mycket hat av troll och liknande, allt möjligt. Men tycker när man väl går fram så här, alltså, jag tycker synd om barnen. Så jag tänker så här, fan, alltså, det är ett, jag tycker det är sorgligt på något sätt att vi har hamnat där. För jag tycker samtidigt så här, nu som jag förstod det så var det inte en AIK-supporter, det var en supporter från något annat lag. Det är så här, alltså, hur långt har det gått att du liksom väljer ta steget när du ser att han är med sina barn på bio? Alltså, vad har han gjort dig? Mm. Alltså, hur dålig? Okej, han är dålig för AIK, men det är väl bra för dig? Mm. Tänker jag då. Alltså, varför ska du gå fram och säga något fult när han är med sina barn? Alltså, allt blir bara så korkat i min värld. Mm. Alltså, förlåt, men alltså, han har inte gjort något mot Djurgården förutom något mål på Tele2. Men vad mer han har gjort? Vad har han gjort dig? Alltså, vad tycker du? Nej, för jävligt såklart. Ja. Sen är det ju en viss med intervjun också med Dele Alli, vad han berättade om hur livet som fotbollsspelare. Exakt. Och så vidare, så tror jag att det är ganska lätt för folk på sidan om att tänka att du som fotbollsspelare, och så sätter man upp vissa liksom, så här ska det alltid vara, så här ska det alltid göra och så vidare, eller att man har rätt att skrika till eller prata med till fotbollsspelare på ett visst sätt. Att folk känner att det är deras rättighet. Ja. Mm. Men jag litar inte på Sanna och säger att de inte bryr sig. Jag tror de bryr sig väldigt mycket. Mm. Och jag tror att John bryr sig väldigt mycket när folk kommer fram och skriker på det här sättet. Och det man kanske glömmer bort är att det är en människa som är mottagare utav de som skrivs på nätet eller de som sägs i verkligheten. Sen, att, jag vet inte, jag är förundrad över att det inte händer fler incidenter där fotbollsspelare eller andra offentliga personer lackar ur och liksom mer eller mindre klappar till någon som skriker vissa saker i de här sammanhangen. Ja, alltså det, man måste väl ha någon form av mental styrka för att man liksom inte ska brinna av rejält, i alla fall när man är med sina barn. Man kanske kan hejda sig då, men så här, sen så här, själva grejen kring John Guidetti har ju kanske inte varit, ja, men det har kanske inte varit så lätt för dem att hantera liksom, för att det har ju varit, ja, men olika bud överallt. Alltså så här, jag tror också så här, vissa offentliga personer är lättare att häckla än andra, för de har, alla har en approach, alla, varje individ ger ut en, alltså den utstrålar någonting som gör så att den här, som man känner sig, men den här personen kan man häckla lite mer, den är ju så kaxig, eller men den här personen verkar så snäll, så där säger jag ingenting. Och John har väl alltid haft en så här lite attityd, alltså ända liksom, du vet, den här intervjun i EM U21 EM, han har en kaxig approach. Det rättfärdigar inte att man ska gå fram mot hans barn, men folk gillar ju folk gillar ju att reta sig på sådana människor lite mer. Så jag tror liksom kanske inte att det gäller alla offentliga personer. Men nu tycker jag jag håller med Fab. Det har gått lite för långt kring honom. Man kan släppa han ett tag. Liksom. Men, ja. Ja. Jag har fått lite info bara om båten. Lagerverket. Mamma. Båten har gått i trafik sedan början av 1900-talet. All right, coolt. Ja. Ja, berätta mer. Förbi Arboga kanal. Där vi ofta fikade med farmor och farfar. Som bodde i Kungsör. Som är, så du har åkt den där båten? Jag tror inte det. Så att, okej. Okay. Så när Fistulator Lagerbjälke en gång i tiden åkte runt på båten. Genom Arboga kanal. Ja. Så ändå så hette den Gustav Lagerbjälke. Ja. Och nu ägs utav Gustav Lagerbjälke i Älvsborg. Ja.
Eller ägs den utan någon annan som typ snittar på deras namn? De är bra på att snittra bort i Arboga. Alltså, din mamma borde ju vara liksom en fast del av redaktionen med tanke på att hon är mer alert på att plocka fram liksom, fakta än vad någon annan är på jobbet. Vänta bara till fakturan kommer. Ja, ja, då har du gjort din sista dag här. Nu ska vi ta oss till det största som händer den här sommaren. Mm. Det är ju fotbolls-VM. Och som sagt var, folk som håller på och gnäller över att det inte såg ut på ett visst sätt. Håll käften, säger jag till er. Allt det handlar bara om 3 poäng. Så det var en briljant insats i den första matchen. 3 poäng på kontot, smack, gå vidare på nästa. Mm. Vi är överens för första gången. Ja, det är... Och nu ska vi prata med, ska vi säga, en av de bästa spelarna på plan, eller? Ja, det tycker jag verkligen. Eller hur? Båda ytterbackarna var bäst på plan. Mm. Och hon har också haft den härliga livsvalet att välja Chelsea. Mm. Hon väljer Chelsea. Hon väljer liksom inte, hon kan spela vilken lag som helst. Men det är Chelsea hon går till. Och det är hur stort som helst. Så jag var lite ledsen när hon valde att vända hemåt. Men skitsamma. Nu ska vi i alla fall prata med John Andersson. Varmt välkommen till Fotbollsmorgon. Bra insats. Hur skönt är att premiären är avklarad? Tack så mycket. Otroligt skönt såklart. En premiär och det är alltid tufft. Men otroligt skönt och skönt att gå därifrån med vinst. Så att nu är vi igång, så det är väldigt skönt. Han, det blir ju liksom någon frustration på planen över att liksom inte vara i ledningen och det är VM. Alltså blir det en nervositet som smyger sig in? Ja, men det är klart. Alltså, när ändå känner att vi har väldigt mycket boll här. De är otroligt kvicka på deras kontringsspel och snabba forwards. Så när de får in 1-0 så är det klart att det är tufft. Men jag tycker ändå att vi är så och vi har en tro på det vi gör. Så att jag kände ändå att vi kommer kunna trycka på, vi kommer skapa mer chanser och till slut så kom målen. Så att det var otroligt skönt och att vi trodde på det in i det sista. Var det er känsla under matchen ibland att ni kanske blev lite för bekväma med bollen när ni hade mycket boll? Att ni kanske inte riktigt växlade upp tempot när ni borde, till exempel? Ja, det är klart att det är svårt när man möter ett lag som kanske försvarar väldigt lågt. De var extremt många i boxen när vi kom till inspelslägen. Sen också samtidigt vända på det och vara med på deras kontringsspel. Så att det är klart att hitta den variationen i att växla tempo och kunna spela lite snabbare och lite rakare kanske för att inte få anfalla mot 11 spelare hela tiden. Ja. Vem skulle du säga är pådriven i laget när det är ett sådär läge? Visst, frustration börjar smyga sig in, att man inte leder, man känner att man har matchen. Vem är den i gruppen som driver på mest? Men det tycker jag är en otrolig styrka vi har, att vi har väldigt många ledare, både på planen, på bänken. Alltså vår grupp är helt fantastiskt på det sättet att det är väldigt många som tar tag i det. Sen är det klart att vi har Caroline Seger även om hon inte startar, men henne hör man oavsett. Det är också en styrka som vi har att hon startade inte, men då har vi andra som steppar upp och ändå kan ta tag i det. Så att det är svårt att välja ut en person, utan jag tycker att det är en styrka som vi har att väldigt många försöker driva på det hela tiden, och det är någonting som vi har pratat om. Inför turneringen så det är rätt roligt när de pratar om vilka är favoriter och nästan alla säger så här, men det är typ 8 länder som kan vinna. Alltså det är ju helt, helt galet. Men både du och jag vet att det är Sverige och något land till. Vilket är det andra landet skulle vilja säga förutom vi som är storfavoriter? Oj. Men det är väl de där 7 andra länderna. Nej. Nu har vi ju sett de första dagarna och sett att det är otroligt jämna matcher, även om man kanske på förhand har trott att det ska vara självklara vinster i vissa matcher. Så att, ja, jättesvårt att säga. Det är väl inte något lag egentligen som har stuckit ut spelmässigt än, tycker inte jag, utan
Ja, det är svårt. Jag vet inte. Hur mycket följer ni i de andra matcherna? Försöker man se allt man hinner eller? Jag menar, såg ni till exempel? Ja. Nej, kör du. Det är nog väldigt individuellt. Men det är klart att vi, eller jag, gillar att kolla mycket fotboll. Och det är alltid kul att kolla fotboll generellt. Men också nu när det är faktiskt vårt mästerskap. Och kanske eventuellt motståndare om man går vidare och så. Så att det är klart att tvn är på i där man bor, men tvn också på i det Players Lounge och matsalen som vi sitter i, så att det blir mycket fotboll. Jag tänkte kolla med er, ni befinner er i ett väldigt häftigt land. Har ni tid, lite fritid att göra lite andra aktiviteter som är intressanta? Men nu är det ju vinter här, inte det roligaste vädret. Nu har vi väl ändå haft helt okej väder, men nu de senaste dagarna har det varit väldigt mycket grått och regn, som man kanske såg på matchen igår. Men vi bor lite utanför Wellington, men vi bor ju på en anläggning där vi har bästa förutsättningarna, tycker jag, rent sportsligt. Och det är någonting som vi uppskattar att vi har prioriterat. Sen har vi fått möjlighet att åka in och kunna åka iväg lite när vi har ledig tid. Så att hitta den kombinationen. Men det är inget annat att vi har utforskat så mycket mer än att vi har kollat runt lite på lediga dagar. Känns det lite grann som en nitlott att hamnat i Nya Zeeland och inte Australien? Bara lite. Vi får väl se till att komma dit efter gruppspelet helt enkelt. Så får vi se det här landet också. Ja. Hör du, det här kanske kommer komma som en ganska konstig fråga till dig, men vi på redaktionen, vi gillar ju verkligen när det går dåligt för Norge. Alltså på ett väldigt härligt sätt. Hur glad var du när Norge torskade? Jag ska inte säga att jag var glad, men jag var nog väldigt glad för Nya Zeelands skull. Jag tyckte att det var otroligt att se. Men jag kan inte säga så mycket mer än det. Ja, jag fattar. Märks det att det är stort intresse för mästerskapet bland invånarna? Alltså i Nya Zeeland då, runt där ni befinner? Nej, alltså det skulle jag väl inte säga. Jag tror att det är mer paus i Australien och att det har blivit mer... att det syns mer där och att det händer. Sen är det klart att eftersom vi bor lite utanför så är man inte i stan och ser om det händer mycket där. Men vi är lite i vår egna bubbla här där vi bor och har väl inte märkt så mycket. Sen är det klart att man ändå sett på matcherna och även hyfsat mycket folk på vår match igår. Så att det är klart att det är väl ett tecken på att det har spritt sig och förhoppningsvis så kommer det ännu mer nu att folk vill gå på matcherna och se ett mästerskap. Du, jag har en fråga som inte har med landslaget att göra nu. Många pratar ju om att man ska komma ut i Europa och liksom göra sin grej så fort som möjligt och lämna allsvenskan. Men du gör liksom den omvända resan och vänder hem. Och såklart till ett lag som går väldigt bra och det ni gör är imponerande. Men många kanske kan tycka att det är konstigt att du lämnar Premier League och liksom går hem till Sverige. Hur gick dina tankar där i den flytten? Jag fick ju först och främst lite mindre speltid sista året i Chelsea. Jag trivdes otroligt bra. Jag utvecklades väldigt mycket de åren jag var där. Kände att jag ville ha en ny utmaning, en ny typ av utmaning. Kände väl inte att jag var jättesugen att testa något nytt land, utan det var kanske vara kvar i Chelsea, eventuellt kanske testa något nytt i England, alternativt flytta hem till Sverige. Och det fick jag ändå en tidig kontakt med Hammarby och fick upp ögonen för dem väldigt tidigt när de presenterade vad de hade för framtid och vad de ville uppnå. Och det var någonting som jag kände var väldigt intressant och att jag skulle kunna utveckla mig som spelare, men också kunna jag kanske haft det tidigare. Ja, jag fattar. Du, innan vi släpper dig, hur gör man för att undvika hotelldöden som lätt kan infinna sig på mästerskap? Ja, men det tycker jag ändå att vi är ganska bra på. Ja, cornhole kör vi extremt mycket. Nu är det ju ett VM-turnering i cornhole. Så att det fattas mycket ärtpåsar. Vem är bäst?
Ja, men vi, ja, nu ska vi inte gå in i detalj för det gick väl inte så bra för mig. Men det ska igång ett spel här i lagarna så att jag får väl sitta och vara supporter vid sidan av. Men sen har vi mycket spel, mycket aktiviteter. Även om man tänker att det är långa dagar så får vi dagarna att gå, så att det är väl ett gott tecken. Du, innan vi släpper dig helt då, stämmer det att Magnus Wikman har, är han snustorsk, alltså han har ingen snus kvar? Och om det stämmer, hur har det påverkat hans humör? Snusar han? Nej, vem, det var någon, jag tror inte han. Det var målvaktstränaren. Var det målvaktstränaren som inte fick med sig snusen? Ja, precis. Jag vet inte, jag hoppas inte hans snus är slut redan. Jag får väl gå ut och fråga honom. Han fick ju betala. Jag trodde han hade med sig så det räckte. Okej, jag fattar. Vad tror du att det inte var Wikman då? Om han skulle gå och bli på dåligt humör. Han har nog inte varit kvar i landet. Nej, han var fem. Till Uppsala. Fan i snuset. Ja, nej, men vad härligt. Du, fan vad kul att ha med dig, Jonna. Och som sagt, sista frågan. Kan man störa sig lite grann på om man tar 3 poäng och sen så plötsligt sitter de upp och tycker att det såg inte tillräckligt bra ut. Men vad fan, vi har ju tagit 3 poäng. Typ David Fjell. Ja, jag tror att... Jag tycker inte det är så. Jag är för 3 poäng är det enda viktiga. Ja. Sluta nu. Ja, Jonna. Ja. Nej, men det är väl så vi känner också. Jag tror att vi är bra på att inte titta och lyssna för mycket. Utan vi vet att det viktigaste för oss nu är att ta 3 poäng. Och det, även om det inte är vackert eller så, men går vi vidare på det så tycker jag att vi ska vara nöjda. Ja, det ska du absolut vara. Du ska vara jävligt nöjd med din VM-premiär. Du var hur bra som helst. Fortsätt så. Tack så mycket. Och tack för att du var med den här morgonen. Så kanske vi hörs under mästerskapet. Det är ju långt kvar till finalen. Mm. Sverige är ena laget. Så vi får se vilka vi ska möta. Ja, något av de andra 7 kanske. Ja, exakt. Så är det. Tusen tack! Tack så mycket. Hejdå. Lycka till! Hej då, tack. Så finns ju Fabbe på luren. Ja, men det är viktigt då. Det kan du kunna nämnt. Vad säger du? För att få lite råd och tips om hur man kan få dagen att gå. Ja, men du har ju bott i Australien så du vet absolut hur man får in snus utan att betala för det. Jag tycker det är lite dåligt. Larvigt att visa upp det. Har du något snus med? Absolut. Det här, du vill bara hålla käften. Ofta stockar också. Du bara säger, vad är det här för något? Jag har ingen aning. Är det tobak? Absolut inte. Jag tänker, har aldrig sett det här programmet? Vad heter det? Borderline Nya Zeeland, Borderline Australien. Det som man alltid kollade på när man tittade på tv. Mm. Och såg så här, har du inte sett ett avsnitt? Det är klart du har. Nej. Du vet så här, när någon tar in ett äpple och får böta 10 lax i Australien. De är jättehårda. Men det är väl nya, eller? De har väl någon ny... Vilket program du menar? Någon ny ser de det där. Vad är det? Vad heter det? Jag vet inte, Tullverket eller? Eller? De följer Tullverket. Ja, men det är så att tullen i Australien. Det är klart att man inte sitter och kollar på sånt för en. Det är klart man har, nej, varför klart det? Man har gjort det. Va? Läs en bok. Va? Läs en det går i bakgrunden på tv. Nej. Självklart. Då, nej. Ja, vi kan köra upp en omröstning på vår Instagram. Jag lovar att majoriteten vet vilket program vi pratar om. Jag tror att folk vet vilket program du pratar och om. Och har sett det. Det är ett av de programmen som man vet finns men har aldrig sett. Ja. Nej, klart man har sett det. Ja, okej. Okay. Ska vi smyga igång lite grann vårt allsvenska snack, eller? Ja. Mm. Det var ju väldigt många matcher som spelades i helgen. Ett resultat som man ändå får säga sticker ut. Värnamo 1, Häcken 0. Mm. Hur förvånad är du över det resultatet? Det var helt väntat. Ja, det var ganska väntat om du frågar mig här. Jag tycker Värnamo har gjort många bra prestationer här. Och det låg lite luft att de skulle vinna. Häcken tycker jag var lite trögstartade. Jag tycker inte riktigt att de har kommit igång. De känns lite nonchalanta sedan återstarten. Och mot BP ska de ju typ förlora. Och sen har de haft Champions League-spel i och för sig ganska... Men de kan inte vara trötta av det. Nej, det är klart. Nej, det är klart. Men det är kanske mycket... Jag vet inte, mycket nu som ska komma. Många matcher. Och tycker Värnamo ändå är bra. Det är som de... Men ja, lite förvånad kanske man var trots allt. Kanske. Lite. Ja. Så vi kollar med dartmogulen från Rönninge. Mannen som har varit i Portugal och Portugal har aldrig mått så bra som direkt efter att Axén har varit där. Nej. Berättat för portugiserna hur landet ligger.
hur de ska tänka, hur de ska resonera och framförallt hur de ska spela dart. Och så brukar han också göra en samling på den platsen han är och berätta om Southampton. Southampton var ju där samtidigt. Jag vet. Numera championship-laget Southampton. Frågan är om han såg den. Han... Måste kolla med. God morgon och välkommen återigen då till fotbollsmorgon Alec Axén. Kollar du Southampton på plats i Portugal eller? Det var min frus 50-årsdag så jag hade svårt att ta mig därifrån faktiskt. Hon satt och kollade på mig och sa glöm det ett par gånger. Men nej, jag fick släppa det. Ja, men jag tror att det var att ibland så visar det upp en ganska bra spelförståelse. Ha tur ibland. Ja. Hörru, du, jag ska bara lämna in jycken här nu om ni undrar varför jag är ute och går. Jag ska snötta mig snart här. Så. Ja, det är lugnt. Det är andra tider. Det är en timmes skillnad. Så det, jag slog upp dem lite för tidigt, eller för sent rättare sagt. En timmes, han har varit i Portugal och är jetlaggad. Ja. Jag tänkte, okay, jag måste kolla. Men, hur överraskade du över att Värnamo vann över Häcken? Inte så mycket som Fabbe också faktiskt, för att det har inte sett ut som det har sittat i någonting och Värnamo är mycket bättre än vad de har fått poäng. Det är ju kepsarna som har varit odugliga. Ja. Så att, jag kanske trodde på ett kryss men inte helt överraskad. Jag fattar. Brommapojkarna som vinner över Hammarby då? Det sa jag i fredags. Bara. Fan Fabbe, du kan lite fotboll eller vad menar du? Så alla så skulle vinna. Så att det skulle vara en tre poäng, en hemma tre. Ja, lite, det var mer förvånande faktiskt. För jag tycker att Brommapojkarna har sett otroligt svaga ut. Nej, fast det har de inte varit. Det, där håller jag. Nej, de var bra. De borde ju 5 mål mot Häcken. Jo, men vi sa ju nyss att Häcken inte var bra. Typ. Nej, ja, men Degerfors-matchen är ju sensationellt att de inte vinner. Det är ju bara AIK-matchen de inte riktigt kom upp i nivå. Jag tycker att de har varit svaga. Ja. Som träningsmatchen mot Örebro. Fy fan vad dåliga de var. Ja, men träningsmatcher, det är bara du som räknar sånt. Ja, men man ser ju någonting då vart det är på väg i alla fall. Men man finns... har 4 raka förluster, så jag vet inte om du hade rätt eller jag hade rätt. Nej, det är sant. Ska vi låta Alex svara nu? Ja, ja absolut. Ja, jag får väl säga om jag får markera om jag inte håller med honom. Helt rätt, helt rätt. Vänta nu, ta det lugnt, andas. Så. Var du klar med BP Hammarby eller finns det mer att tillägga där, Alec? Ja, men då ser vi också Hammarby att det är ju det är ett lag som inte är så som vi har liksom tänkt att Hammarby ska vara. Liksom. De har inte den där sista kvaliteten. De har det fattar spelare liksom. De har ett jobbigt år. Och med det menar jag ändå att de är stabila över hälften. Men det är inte det där Hammarby som har skämt bort oss med otrolig fotboll och liksom spelar jättebra och gör mycket mål och sånt. Det laget är inte Hammarby längre utan de kommer få jobba hårt och ibland kommer det se jättebra ut och ibland kommer det se svagt ut. Norrköping tvålar dit Degerfors i till slut får man ändå säga. Det satt långt inne. Oerhört härliga bilder på tränaren Glenn i Norrköping. Han kör nästan en Mourinho. Ja, jag blev glad när jag såg det. Ja, och sjukt tungt för Degerfors. Vad drar du för liksom, konsekvenser av det här resultatet? Ja, ett är förbannad på ett lag som jag sagt ska ta Mark Sema. Därför att spela Mark Sema 5 matcher så gör han 3 poäng. Otroligt bra spelare. Jag har haft tur att få träna han till slut. Jag jagade han från första minuten i Gais. Då valde han i Norge istället och sen... När han gick till, jag fick ju tjata till Örebro då. Jag vet ju hur pass bra han är. Och att han har ju inte fått någon speltid alls egentligen. Och nu fick han hoppa in i era mål. Och sprang rakt ut till Ken, brorsan som stod där också. Det var ju en underbar bild där också som jag fick skicka till mig. Men Norrköping har ju blivit bättre efter sommaren, tycker jag. Sen är de fortfarande för ojämna. Och väldigt effektiva på att göra mål har man sagt förut. Jag drar 19 avslut i första halvlek fick jag till mig för jag kollade på en annan match. Och det gjorde ju att man tänkte att då får de inte in där. Men sen så kom han in, Magic Mike som han kallas. Och ett otroligt snyggt mål, men jättetungt för Degerfors såklart. Ja, jag tänkte med Norrköping, det är intressant att de ändå ser bättre ut trots att de tappat Sigurdsson. Är det att det blev lite för ensidigt med honom? Ja. Kanske just därför, för det har varit mycket fokus på honom att han skulle göra allting.
Och det gjorde de andra lagen också, att de tittade på den saken. Nu kan det vara lite mer, vem har dagen utav de andra? För det är inga dåliga fotbollsspelare. Nej. Men jag tror att ibland kan det vara så att det är bra, förstå mig rätt, om man tappar någon för att man ska ha någon till. Men när man är så bra som han, så kan jag ändå inte säga 100% att det är bra. Men jag tror att de Nej. Andra har lyft sig lite. Och de har fått resultat också. Men på tal om tappade spelare, om vi går tillbaka till Häcken, så har de ju tappat ett par tunga namn och tagit in ett par nya. Alltså hur lidande tror du Häcken kommer bli av de här förlusterna, och hur bra tycker du att ersättarna har varit? Eller kommer bli? Nej, men de har ju en bänk sist nu som är otrolig. Om man jämför med att se på Malmös bänk igår, namn för namn, så är det natt och dag. Men samtidigt så är det så att Per Mathias har spelat mycket samma lag hela tiden. Och de tränarna som gör det, de får ju också det i arslet när någon försvinner sen. Det är för att då ska relationerna ihop, det blir förändring i gruppen. Och nu förvärven får typ en chans, och sitter den inte så är det jobbigt, för att man är så pass bred trupp. Så att jag tror att den här förvandlingen som är med Häcken är kalkylerad. Jag tror att de bara tänker, vi ska bara ta oss topp tre, that's it. Jag tror inte att de tror att de ska vinna gulden sin gång. De kommer försöka, det är inte det jag menar. Men jag tror mer på att cupäventyret är otroligt viktigt. Ja. Och där har de ju jävla marginalerna med sig nu. När de får möta Färöers lag. Och sen att det handlar bara om att släpa sig till topp tre. Mm. Du, vi rullar vidare på matcher då. En sprudlande match på Gamla Ullevi. Göteborg 0, Halmstad 0. Jo, men med Fabbes släktingar så kan det inte bli annat än sådär. Nej, det blir ju avslaget som ett gammalt vattenglas utan bubblor. Typ. Men... Inte nej, som det där sprudlande växthuset. Jag tyckte det var ganska roligt ändå, den matchen. Därför att nerven fanns där ju. Mm. Att man måste vinna. Och den stressen IFK Göteborg har nu när Värnamo vann också. Alltså det är en enorm tryck där borta. Och att de inte vinner såna här matcher hemma, det gör ju det otroligt, otroligt jobbigt för dem. För nu ska vi ha klart för oss att snart är det 4 eller 5 lag som kommer slåss om det. Det är inte mer än det. För att de sticker iväg. Det var ju liksom 9 poäng upp till Värnamo för IFK Göteborg då. Då ska möta dem borta också. Så att det kommer bli alltså otroligt, otroligt tufft där nere. För det är mentalt, och det har jag sagt förut. För Halmstad kommer att möta IFK Göteborg för 16 000 i en match där de är typ hyperstressade. Den är ju jättekul att spela. Ja. Men åka och möta... vi kan säga ett annat lag som inte har så mycket folk och lite löpabanor och sånt runt omkring. Då kommer inte de göra samma insats. Och då kan det bli så att de torskar sista matcherna runt när det är 6-7 matcher kvar och de är klara. Så det kommer bli jättejobbigt för AIK IFK Göteborg just på den anledningen. Liksom att det är jävligt kul att åka och möta de där lagarna och att de har mycket folk och sånt. Men det kommer också vara nackdel för dem. Nej, jag tror inte det är 5 lag. Jag tror AIK är för bra. Jag tror det är de 3 lagen där nere som kommer slås om det. Degerfors, Varberg, Göteborg. Finns... Jag har ju varit med lite för mycket, Fabbe, för att gå på dina grejer där. Liksom att, det spelar inte egentligen ingen roll att det ser bättre ut och sådär. Man vinner inga fotbollsmatcher. Och man måste vinna 2-3 rad för att man ska sticka iväg. Och det kan räcka med en halvdålig insats mot Sirius och stryk nästa. Så då kan jag hålla med dig om att det är 4 lag. Men då är AIK inblandat där. Vad är det som inte stämmer i Blåvitt då? Jag hörde under, och experter satt och sa till mig under hela våren, att de är igenom sin kris, det ser så mycket bättre ut, men poängen kommer inte. Och nu säger en del också till mig att det ser lite bättre ut i den här matchen och då förra matchen, men det är liksom inga treor. Så vad är problemet? Vad är det alla ser som gör att folk är så positiva men treorna inte kommer? Nej, men det är ju att de har inga yttrar, och det har jag sagt hela tiden. De saknar kvalitet där när Sebastian Olsson varit skadad. För det är en otroligt, otroligt bra spelare som jag varnade lite för innan, att det kommer bli ett jättebra nyförvärv. Sen när han går sönder, då har man inga riktiga yttrar. Och de måste kunna skapa poäng och göra poäng så att Marcus Berg också kan få slå raka in dem där inne. Och när de inte slår sina spelare, de inte kommer runt på kanterna med kvalitet på inlägg och grejer, då kan inte de göra mål, för jag ser inte vem som ska göra mål förutom Berg. Och det är ytterspelet som måste komma igång. Att det ser helt okej ut mellan straffområdena, ja, det är ju som det är. Liksom, och det tar sig hela tiden och så vidare. Men det är ju straffområdena som det avgörs hela tiden. Och svagt anfallsmässigt, tycker jag. 9 av 16 matcher, mållösa. Ja, jag vet.
För grejen är det att jag kan ju tycka nu är det att... 6 mot Blåvitt. Det är också det som, eller mot Degerfors. Det är det som liksom gör att det ser ut som att de har gjort mycket mål ändå. Men 6 mål där. Ta bort de 6 så får du se. Mm. Det jag tycker är lite spännande med de två stora krislagen då, det är Blåvitt och AIK. Det är när AIK spelade ut sitt ena kort, alltså tränarbyte, så ser man faktiskt en ganska radikal förändring i hur de spelar. Alltså man ser ganska många olika delar som har förändrats. Men jag tycker inte jag ser så jättemycket ändå i, alltså effektmässigt hos Blåvitt. Så liksom, vad mer bör de göra för att få effekt på det de gör nu? De måste satsa alla pengar de har på yttrar. Det är det enda. För det är liksom, rutinen har de inte gjort det, stabilt i mitten. Va? Har de inte gjort det? Plockar de inte in 2 yttrar? Jo, men alltså jag menar med kvalitet. Jag menar att det, och sen, du har ju säkert att du tycker Markovic är jättebra. Och nej, tvärtom. Jag tycker, nej. Nej, jag menar men Santos jag... och han från Albanien. Nu glömmer jag bort Mukkuli. Mukkuli. Inte båda de yttrar? Jo, men... Det kommer ta ett tag innan de kommer igång. Och jag menar så här. Jag vet att de hade en spelare på gång. Från ett Stockholmslag. Som folk inte räknar som Stockholmslag. Han skulle de ha tagit. För han har spelat och sen ska han ha gjort poäng. Och man måste gå på mer säkra kort när man är i botten. Vem är det vi pratar om? En som spelar ett Stockholmslag. Som inte folk säger Stockholmslag. Och som har gjort en del poäng. Han spelar BP. Oskar Pettersson kanske? Kanske. Oskar Pettersson eller? Ackerman. Inte Ackerman. Du ser att jag har spelat poker förr, va? Vi kör på. Hur fan, ditt pokerface påminner lite grann om George Cassans. Vi ser att du har någonting. Han har ju pocket 8, det ser vi. Ja, men han, hade ju, alltså, han är en sån där som får en bra hand. Och så blir han helt tyst, sitter han så här. Vad är det? Ingenting? Han ska vi spela. Den killen ska ha svär kort på. Vad säger du? Jag har inte burit en pengar efter poker, det kan jag säga. Nej, jag kan tänka mig det. Det ska jag köpa in igen, eller? Ja, tar du kort till faktiskt. Ja, exakt. En klassiker. Men du, jag blir inte riktigt klok på Djurgården som å ena sidan, ena veckan, får man ändå säga, inte kör över, men liksom markerar ändå otroligt mot Malmö och sen så... blir det här mot Elfsborg. Vad säger det om Djurgården och vad säger det här resultatet om Elfsborg? Elfsborg är också ett lag som jag tyckte att inte hade kittat i lite efter nystarten. Att det inte har sett riktigt lika bra ut. Och så kom den här, boom, 4-0 liksom. Därför att de har ju ett spel som bygger på energi och otroligt mycket löpa när man har bollen. Och sen är försvarsmässigt, de är otroliga på att täcka skott och sånt. Så det, jag kände typ att ändå matchbilden mot Djurgården kommer passa dem. För att Djurgården kommer vilja köra sitt spel hemma och liksom köra på som de inte gjorde mot Malmö. För mot Malmö är de ju tillbaka pressade i stort sett hela tiden. Och det är ett spel som Kim och Tolly inte gillar. Så de pratar säkert jättemycket om vad de skulle göra med bollen och sånt. Och där satt ju Jimmy Tillin och bara skrattade åt liksom. Och så fick de ju målen exakt när de behövde hela tiden. Så att de är ju kusligt bra på när de får lägena alltså. Så att det där var ingen 4-0 match, absolut inte. Men samtidigt Elfsborg, fy fan vad bra de är. Det är så kul att kolla på dem, så det är inte klokt. Men svaret på frågan då, det är ju att Djurgården också har gjort en del förändringar. Och jag tror att det är stökigt utan Mange. Jag tror att inte att laget mår bra när inte han är med. Hur tänker du då? Alltså han är, för mig har det alltid varit så att kaptenen är min högra hand. Han spelar alltid. Jag byter aldrig ut han. Han spelar varje gång. Och det här har jag och Snuffe och gamla Djurgårdskällan bråkat om lite. För han tycker liksom att bäst lag spelar och sådär. För mig är det liksom, en lagkapten behöver inte vara bäst. Men han är den som leder laget. Den som tar tag i sakerna när det känns på ett speciellt sätt. Folk lyssnar på det. Folk har respekt för vad man gör. Man behöver inte stå och skrika. Man kan säga saker tyst, men folk har liksom respekterat det. Att en sån spelare som Mange inte spelar gör det jättesvårt och jättekonstigt för laget, tror jag. Alltså för de andra spelarna. Och om inte han är tillräckligt bra för att spela, det vet ju inte jag, jag ser inga träningar och sånt, så tycker jag alltid att han är tillräckligt bra för att leda det här laget. Om man har skrivit lång kontrakt med honom. Så för mig blir det liksom,
det rörigt i laget. Det är min uppfattning utifrån, utan att jag har en aning om vad det är. Och jag pratar med Bosse ganska ofta, det vet ni, han säger inte ett ord. Så det behöver inte alls vara så. Men det är mitt sätt att se på spelarna, att de saknade en sån som Mange när 1-0 och 2-0 och 3-0 kom. Håller du med? Jag vet inte. Jag tycker mest intressant just det här kaptenens, alltså att lagkapten idag, det känns som att den staten har lite, jag vet inte, det är klart det beror lite lag till lag, men just att kapten, alltså just att lagkapten har minskat, alltså den staten har minskat lite i fotbollen generellt. Eller? David, det här kapitlet från Guardiola har inte kommit när det står om hur man ska behandla lagkaptenen. Så de här nya tränarna, de har ingen aning om hur viktigt det är. Så att vi hoppas att han kommer ut med en ny bok och skriver hur viktigt det är med kapten. Nej, men jag kan hålla med om att det kan vara problematiskt att just att han inte får spela, framförallt på hans sätt att se på det. Men han ser sig själv som en startspelare och har varit startspelare i alla år. Han har spelat fotboll, ja, i alla fall i allsvenskan. Så jag kan ju, det är en ny situation för honom som jag tror att det är frustrerande. Mm. Sen tycker jag om att titta på Djurgårdens prestation och resultat senaste månaden och många matcher där han inte har spelat, så har det har inte sett sämre ut från att han var med, från att han starta, eller jämfört med när han starta, utan det har ju snarare sett bättre ut. Så jag tycker att det blir lätt att peka på att Mange startar inte mot Elfsborg, en stor förlust, där man kan peka på att det är ett stort problem. Men på samma sätt kan man säga att man startar inte mot Malmö och då såg det jättebra ut. Så jag vet inte. Problemet, Fabbe, är att du säger egentligen liksom det jag säger. Att när det går bra, då spelar det ingen roll vilka som spelar. Men det när det går dåligt, det är då man undrar vem som ska hålla i handen då. Absolut. Och det är där problemet som är. När det går bra, då kan morsan spela, det är inga problem. Men det är när det går dåligt, det är då man behöver den här liksom, högra handen. Och som styr upp det och som fattar vad man ska göra och som har varit med en del och sådär typ. Ni ser ju liksom när 4-0-målet kom, när Uno Larsson slår en genialisk passning bakifrån. Då samlar han ihop dem liksom. Och liksom, kom igen nu måste det här och det här, nu måste stoppa och sådana saker. Och alla står och lyssnar. Det är liksom, det är de bitarna jag är ute efter. Jag är inte ute efter om han är bättre eller sämre. Som jag sa, jag har inte sett en träning. Men jag menar att hans erfarenhet och att han är kapten. För mig ska det vara jättekonstigt att ha en kapten som inte påverkar matchen. Jättekonstigt. Men det är också svårt om de inte involverar honom med mycket. Det är som Alec inne på. Att om han har tappat auktoritet. Han har alltid haft auktoritet nere på Kaknäs. Alla har alltid lyssnat på Mange. Om han tappar den. Alltså vem är ledaren där? Förstår ni hur förvirrande det är för spelare då. Som alltid har lyssnat till Mange. Där nere på Kaknäs. Han har alltid varit en ledare. Och sen så skyfflar liksom Kim och Tolle undan honom. Att han inte har så mycket att säga till honom. Man bänkar honom. Man märker att han beter sig annorlunda lite på sociala medier. Att han inte riktigt mår bra. Det är klart det måste vara förvirrande för ett lag. När ens kapten som alltid har varit kapten. Helt plötsligt inte har så mycket att säga till om. Ja, eller framförallt så i min känsla i vissa lag, eller i ett lag så vet man ju, vi vet själva om vi hade varit ett fotbollslag, vilka som platsar. Alltså de här startar, det vet gruppen också. Och några av de liksom så här, ledarna är ju alltid viktiga, alltså känslan i laget är att det kanske finns någon som är yngre som är lite mer ja, men fartfylld eller någonting. Men vissa har ju rutinen och erfarenheten som man kan luta sig mot på planen. Så att någonstans så behöver tränaren hitta sin kärngrupp. Ja. Och de är egentligen opetbara så länge den tränare är där och de finns i laget. Då spelar de. Så att jag håller med lite grann att det är konstigt när sådana här etablerade liksom från kärntruppen blir petade. Så fall måste man ju faktiskt säga okej, okay, det här är året. Sen måste vi göra oss av med den om man vill byta ut. Men jag tror inte man kan ha ett läge där många är en del av Djurgårdens setup som lagkapten och den personen och inte starta matcherna. Ja, men det är jätteviktigt. Men om man kan inte ha, om man bara för man är kapten kan man inte ha en given plats i elvan. Är man inte tillräckligt bra så kan man inte spela oavsett om man är kapten eller inte. Kan jag ju tycka också. Det där är så roligt sagt. För det som jag säger igen. Varför har du valt han som kapten? Liksom? Då är det för att han är ganska bra ju. Och det kan vara bra på olika sätt. Det kan vara bra i fotboll, det kan vara bra i omklädningsrummet. Det kan vara bra liksom ledare, det kan vara bra. Alltså, oavsett så har du valt honom för det. Och det är ju det är liksom för mig, du väljer honom för att du ska spela honom varje match och för att han ska vara där han är. Och tappar han form, då är det mitt fel. Då har jag gjort någonting. Därför att en fotbollsspelare som tränar varje dag tappar inte form. Det är helt omöjligt alltså. Och då kan det vara så att man får jobba med det. Alltså jag har ju sagt till mina lagkaptener att men nu får vi steppa upp. Antingen kör vi lite extra eller också så tar vi ett snack och sådär. Vad är det för någonting? Det är oftast någonting utifrån. Och nu till exempel,
Ja, många glömmer bort att han var ju petad när han kom till Djurgården också. Han fick ju spela i början och sen fick han ju vara på kvisten. Och sen så var han lite halvpetad förra året också i början. Och sen fick han komma in och så vände allting. Och jag säger igen, jag slår inte in någon öppen dörr och säger att bara för man vinner så ska Mange spela. Men jag vet ju vad han betyder för de där spelarna. Och om han inte är den ledaren nu, vilket jag kan tänka mig att det blir svårt för att han vill ju spela, koncentrera sig på det. Och nu behöver han liksom koncentrera sig på att spela på sig själv. Då tappar man ju också gruppen som lagkapten, vilket jag tycker är dåligt om det är så. Men jag kan förstå det. Det gör ju att just nu är det ju så att gruppen har ingen ledare alls. Man kan ju sätta bandet på Danielsson och han är säkert jättebra typ så. Men, jättemånga men, ledare i den här gruppen. Ge mig några. Rasmus Schiller, Oliver Berg, Radde Tinac. Oliver Berg till Piotr. Exempel, om vi går på Oliver Berg. Om han inte var nyförvärv som var köpt så dyrt och liksom har spelat på det sättet han har spelat. Hade du sagt att han ska spela varje match då? Vad sa du? Du hörde. Om du inte hade köpt han så dyrt och du inte vet vad han hade gjort förra året och du bara stoppar i han nu. Hade du sagt att han ska spela lika mycket som han har fått gjort då? Det vet jag inte. Lägg av. För att han ger dem chansen för att han ska komma igång för att han är bra typ. Mm. Och det är precis samma sak som jag menar med en lagkapten. Att han ska ha det, liksom känna kärleken. Du får skjuta utanför, du är bra, en viktig ändå, spela på. Han har fått spela på fast han inte har gjort några poäng. Han har fått spela på det fast han har sett han ut så bra som det skulle. Va? Det kan jag hålla med på att han kanske inte borde få så mycket förtroende hela tiden. Men är det på hans, är det på Manges bekostnad då? Att Oliver Berg, att det är den nya favoriten. Alltså det är väldigt många mittfältare, det har vi pratat om i försäsongen, att de hade kanske lite för tungt på den positionen. För det var väl, att man inte sålde Hampus Vindell. Att det var väldigt många på positionen, att det kommer bli svårt att ta ut ett mittfält. Det var ju ni inne på mycket Discovery. Och jag menar, Jag tyckte att det var rätt att köpa in mer mittfältare. För jag tycker att den där trean behöver petas lite på. Men jag har ju en annan än Mange som jag skulle peta på i så fall. Och liksom, Hampus Vindell var kanske en av era absolut bästa förra året. Jag tyckte han var helt magisk. Och så tänkte jag också självklart att han ryker ju och så kommer Oliver Berg in på hans plats. Men så var Vindell kvar. Då började man försöka spela han som falsk nia och grejer. Och där förstörde ju hans självförtroende enormt, tror jag. Vilket gjort att han inte kom igång någonting än. Och liksom, visst han har avgjort några matcher på straff och sådär. Men det är inte, jag ser inte den där glädjen i Oliver Berg som man har sett förut liksom. Trots att han får chans på chans. Mm. All right. Spännande där med lagkaptenens grej. Jag tyckte att Häcken och Per Mattias Högmo löste det ganska bra med Friberg. Som nästan blev så här, okej, så här ser det ut den här säsongen. Du kommer inte spela alla matcher, men du har en viktig roll. Och sen så blev det liksom utfasning. Och sen så, ja, nu spelar han inte. Kommunikation. Kommunikation till honom. Men där vet ju inte vi heller vad som är sagt mellan Djurgården och Mange. Nej. För jag tror inte Mange vill ha ytterligare ett år där han inte spelar fotboll. Det verkar mer kyligt där. Ja. Ja. Men jag kan tycka att jag tycker Kim och Tolla har varit väldigt skickliga på mig. Det är att involvera gruppen alltid. Att man ser videos när de... Halvtidspausen, vad sa du i paus? Nej, jag pratar ingenting, jag vill lyfta gruppen. Att de är väldigt bra på att inkludera gruppen. Och då formar du ju en kultur där du inte är beroende av en ledare, en lagkapten. Du är beroende av alla. Både och, men du vet ju själv, du har spelat i 1000 år. Man kan prata om att grupperna fattar beslut och sådär. Om man skulle börja nagelfara det där så är det faktiskt en liten grupp i gruppen där alla beslut fattas. Absolut. Och jag hävdar fortfarande att det är den lilla gruppen som tränaren måste ha på sin sida. För de sen pekar ut i laget vilka krav som gäller, vilken kultur vi har och vad som gäller. Alltså det är den lilla gruppen är faktiskt de som styr. Om det är 5-6 spelare i, liksom, bland de 22. Mm. Så är det, och det är de som styr det. Ja, vi får hoppas att det kommer ett kapitel, David. För det där har de nya tränarna missat. Just viktigheten med det där. Ska vi gå tillbaka då till själva matcherna som var igår? Snabbt bara. Det är ju, jag var ner och kollade på Kalmars träning innan Hammarby, och då var det ju lite grann okej, vi måste spela med någon ny målvakt, Friedrich, och en Friedrich för att han var utvisad. Och även man märkte hur mycket han faktiskt betyder i laget. Mm. Det är inte bara en målvakt eller lagkapten, utan med tanke på hur långt ut han kan spela från straffområdet på gott och ont, med hans fötter, han är involverad i både uppspel får man ändå säga, och är tydligt i försvarsspel långt ut.
så är det en jätteviktig spelare för dem. Och nu utvisar två matcher i rad. Hur, liksom, som tränarskallen nu, vad tänker du där? Ja, man blir inte nöjd såklart. Och samtidigt har man gett han instruktionen att vara långt ut och sådär, så vet man att det kommer hända sådana här saker. Men att man blir utvisad, avstängd och så utvisad igen sen när man får starta, det tror jag aldrig har hänt någon gång. och det är ju otroligt sagt att vinna den där matchen ändå då, med tanke på det. Men frågan är om man inte skulle säga åt han nu att i 2-3 matcher backa tillbaks någon meter. Liksom. Men samtidigt så det är ju deras sätt att spela och han är ju bra på det där normalt. Men nu har han ju misstajmat 2 gånger så att det är lite klurigt. Mm. All right. AIK 0, Malmö 0. Var det en bra match som folket fick se? Ja, men jag säger nog nästan igen så där att det är liksom insatsen i den som gör att den är spännande och bra. Fotbollstekniskt mässigt, det är inte så bra tycker jag. Men det var mycket andra saker som var bra. Och det är det som man älskar med allsvenskan. Den är inte briljant hela tiden. Och det är under perioden när AIK inte får nudda bollen, bara smackar bort den som vilket lag som helst. Sen kommer Jimmy Durmaz in och lugnar ner sig på en gång. Och han håller lugn i bollen och liksom får göra en fint. Och sen när man förbi första press så ska man börja spela. Så att, lite flyt att Keita försvann tror jag för AIKs skull. Då fick de lite mer boll. Men insatsen där med Malmö som är lite halvskakigt och AIK vad det innebär varje poäng. Det är klart att det är en bra fotbollsmatch men speltekniskt nej. Men nu är det ju tredje raka för Malmö utan seger. Är det läge att bli lite orolig som Malmö-supporter eller tror du att de liksom kommer växla upp och hinna ikapp Elfsborg? Vi glömmer alltid bort att alla lag får minikriser. Och jag har sagt det så många gånger i varenda sändning. Det är bara att ingen bryr sig. För man glömmer bort det liksom att Norrköping vann väl 6-7 raka i något år. Då var det bara att ge dem pokalen. 2020. Så var det bara att dras typ så. Alltså Malmö är i en period nu när man har bytt spelare. De som var inkörda, det är, som jag säger igen, när man väljer att gå hårt på en elva hela tiden så kommer det bli jättebra när du har dem. Men det kommer bli svagare när du inte har dem. Och den trean som de hade då som var magisk med AC och Hugo Larsson och Peña, den är en skugga nu. Och det har inte att göra med att det är dåliga fotbollsspelare där. Utan det är bara att de har inte samma kemi, de har inte samma flär. Och det gör att det blir lite konstigt. Vecka borta som också gjorde mycket poäng och sådär. Så att de är ju inne i att de håller på att förändra sitt lag, tar in nya spelare. Så på sikt kommer det här vara jättebra. Men att en minikris nu på 3 matcher, den kommer ju oavsett vilka de möter nästa, tror jag att det är en seger som rullar på igen ett tag. Men sen kommer de få en sån här en gång till. För det får man. Man får 2-3 minikriser per säsong. Så är det bara. Men, jag får ta snabb innan du kör där. Det som stökar ska vi säga i Malmö just nu och det är ju ingen så här Einstein liksom nivå på den här analysen, men min känsla är när jag sitter och kollar på det, det är ju att AC inte så mycket kanske spelmässigt utan att det vi pratar om med ledarskap. Mm. När jag sitter och kollar på Malmö så är jag så här, vem är det som verkligen leder det här? Och det kanske inte bara är snacket utan ta de här fula smällarna, få stopp ordentligt, alltså vad. Det Malmö alltid haft är ju kunna vara grisiga på, liksom, de har varit bäst i Sverige på det om de har velat. Det ser inte jag nu. Alltså vet du, så här, när de inte har den AC på plan som liksom var så tydlig fokuspunkt och verkligen var den som fick med sig hela jävla laget på något sätt. Det fanns ingen där ute på plan igår liksom. Ja men titta Elfsborg har ju det. Mm. Alltså så fort de märker, men nu tar vi en frispark så tar de en frispark. De spelar extremt fult. I rätt lägen. Mm. Alltså det här är uppenbart fult. Det här är kort. Det här kommer att resultera i kort. Men de gör det liksom så systematiskt. Och är så här perfekt fula i matcherna. Även om de leder med 2-0 mot Djurgården. Tummar inte på någonting. Nej. Römer. Tar en kapning. Tar ett gult kort. Frick. Alltså den här elakheten. Den saknar jag i Malmö. Ja men jag köper det. Det är alltså tappet av AC är monumentalt. Sen spelar liksom inte roll vad de köper in. Men AC är så jäkla viktig för det här laget. Är min känsla. Så är det ju. Det är mycket så här dribbelyttrar och det ska vara roligt att utmana i Malmö och sådär. De har ju inte det här spelet. Så är det ju liksom. Men jag tror att Pontus Jansson kommer ju kunna lära ut det här, om du förstår vad jag menar. Någon måste ta den kraften, inte bara han typ så. Men sen AC, det är liksom det är så mycket som du säger som liksom har varit. Han är liksom Malmö så att han är borta nu, vilket är jätteotäckt med sjukdomen där och så i sig är ju att de liksom han inte förbereder sig på ett liv utan honom heller. Och han är ju flera år kvar så det är inte där. Jag träffade honom, jag gjorde reportage med Pontus. Han är vid gott mod och hoppas kunna spela igen och sådär. Men det är klart att som lag
så saknas ju han i den här matchen, alltså som erfarenhet och sådär. Det är liksom, jag säger det, bänken i Malmö igår, det imponerar inte jättemycket om vi ska vara ärliga. Samtidigt tycker jag Malmö gör ändå en ganska bra första halvlek. Mm. De är klart bättre, de trycker ner AIK, de vinner tillbaka bollen. De skapar ändå tillräckligt många läger för leda. Så jag tycker att de ändå gör en bra match under stora delar av den. Det kommer avbrottet och det påverkar ju naturligtvis mycket. Men första halvleken tycker jag är bra. Kommer väl egentligen sämst för AIK? Exakt, ja, det är fördel för Malmö. Ja, ja. Ja, jo. Men alltså, om vi säger så här, nu har ju Malmös matcher sett ut så här som de gjorde i första halvlek. Alla tre matcher. Alltså, ja. De är ju bättre med boll än Djurgården. De var ju bättre med boll och så vidare mot Mjällby. Men de gör ju inga mål. Och det gör ju liksom att det är svårt att vinna fotbollsmatcher. För gör de 1-0 och spelar så där, då är det bara ge upp. För då är det hur jobbigt som helst. Men nu är man bra med bollen. Man sätter inte dit den. Och då får man jätteproblem helt enkelt. Och så länge det lever, alltså det är klart att de har bättre än AIK första halvlek. Men att inte AIK är rätt på den Nicky Modesto, det är ju dödsstraff. Ja, alltså. Ja, och liksom, det är där jag menar att det är någonting som inte riktigt sitter i. Men det är under utväxling. Och jag tycker väl att han kanske växte in i det, Jörgen Svensson. Jag tyckte han var otroligt svag i första halvlek. Det var ju liksom, bara spela bollen tillbaka och bara tog inga risker, inga chanser, ingenting. Bara gjorde enkelt, enkelt, enkelt. Han behöver steppa upp och det kommer han göra. Man ska inte såga honom efter en match, men han behöver steppa upp. Men jag tycker att de gör rätt i Malmö genom att köpa yngre, lite dyrare spelare som ska ta dem till nästa steg sen. Liksom. För att de kommer vinna, det tror jag vi alla förstår. För Römer är på väg bort ju, enligt allt skvaller, ifrån Elfsborg. Och det blir jättetufft att hitta en ersättare där. Det sa man likadant om han som var innan. Holst. Så Römer fyllde det där hur bra som helst. Men frågan är om Thelin är... Han är ju otroligt bra. Han är en av de vassaste jag vet. Men kan han hitta en tredje exakt likadan? Det blir intressant att se. Men är det inte bara så att det har gått halva säsongen nu? Rydsson kommer ju med ett nytt spelsätt. Motståndslagen läser av det bättre. Man kollar de här tre matcherna. Mjällby ligger lågt, Djurgården ligger lågt. Tillåter Malmö av bollen och sen kontra. Att det är, man har mer att gå på nu, Malmö, och kanske att de behöver hitta andra verktyg, kanske utveckla spelet lite för att bli ännu farligare, kanske lite mer rakare när man kan vara rakare till exempel, jag vet inte, men att det är spelet, nu vet motståndarna hur de spelar. Alltså problemet är ju att du måste gå all in när han vill förändra som han gör, och han spelar ju med överbelastning på en sida, alla flyttar över och liksom det blir lite skolgårdsfotboll där, om man säger, och kemin däremellan, och den sitter, så är det jättejobbigt för att det är folk överallt och liksom allt det där, och det är klart att folk börjar titta på det, hur man ska göra. Samtidigt är de ju jävligt bra på det, och det är små marginaler som du säger, och gör de 1-0, det kommer vara, jag vet inte om något lag kommer kunna vända mot dem om man ska vara ärlig. Men liksom, det gäller för dem att få 1-0. Påminner ju väldigt mycket om Manchester City sätt att spela ju. Alltså, och Barcelona när de var som bäst. Liksom att de har mycket boll, de tröttar ut, de spelar och sådär. Men jag håller med om att det behövs en edge till. Och den tycker jag kommer på fasta nu med Pontus också. Att det blir lite tyngre att möta det också. Men jag tror liksom att det där extra snäppet, det kommer vi få vänta med till nästa år. För att de behöver sätta den här grejen ännu mer. Mm. Om vi kollar på AIK då. Alltså, Fjäll, du var ju liksom inne på att du ser stora förändringar med AIK med Henning Berg kontra Brännan. Vad tycker du? Alltså, ser du några stora skillnader? Eller vad ska de göra för att ta de här poängen? Alltså, så här, vad ska de göra för att vinna hemma här mot Malmö? Eller inte förlora mot Häcken? Alltså, nu slog de ju BP, där var de bättre. Men liksom, ser du de här stora skillnaderna? Eller tycker du bara... Och det var ju under Brännan. Ja, att de vann mot BP berodde på Brännan mer. Men de kör ju 4-4-2. De vann ju borta mot Varberg. Det är den du menar ju. Förlåt, exakt. De spelar 4-4-2. Och jag är förvånad. Jag fattar att han vill göra det. Men det går inte att göra det mot Häcken. Och det ska egentligen inte gå mot Malmö heller. Så i första halvlek ska ju liksom, Malmö måste göra mål där. För att de har så mycket boll och spelar så pass mycket. Men de gör inte. Men sen får de ett bättre bett i andra AIK. Och mycket beror ju på att de vågar spela sig ur och sådär. De är ju under en inkörningsperiod på 4-4-2 där laget springer och liksom kämpar och sådär. Men man vet också att om man har gått ifrån 3-5-2 till 4-4-2 så kommer det bli i träningsmässigt också det fysiska att det kommer gå upp och ner. De har inte sett på det bra än.
Något händer med ljudet. Mm. Han kanske kom åt någon knapp. Och... Ska vi kolla? Hör du oss, Alec? Nu är han på, tror jag. Du får testa ringa upp honom. Ja. Så ser spännande. En liten cliffhanger. En cliffhanger. Ja. Mm. Har du tittat på Oppenheimer? Nej, har nej. Du? Nej, jag har inte gjort. Kanske ser ni tillsammans? Nej. Har du sett Oppenheimer? Nej. Nu hör vi honom igen. Hej, Alec. Nu har ni inte oss. Jo, något är det. Det är den här timmens skillnad. Här. Mobilen hänger inte med. Helt galen. Mobilen är jetlaggad. Ja. Hela hans liv är jetlaggat nu. Nu ska vi se. Ja. Det var ju kanske det bästa jag sagt någonsin på fotbollsmorgon, så bryts det liksom. Fallet drar ur sladden. Det är helt ja. Nej, men det jag menar är att man går från ett system till ett annat, man tränar på ett annat sätt och allt det här. Och det är därför jag menar när Fabbe säger att AIK är för bra för det här. De kommer få sin svacka, och det märker man i matcherna. De orkar en halvlek mot Häcken, de orkar typ 60 mot Varberg. Och nu kanske, om vi snälla, 45-50 minuter. Mm. De kommer få de här svackorna. Det kommer inte liksom... Och det är den som är då till exempel mot Sirius och så här. Det blir förändringar i truppen och gruppen och sådär typ, som gör att det fysiska kommer gå lite upp och ner. Så de kommer få en svacka, de är här nu snart. Och det är då som är frågan, vad händer då när man är ett stort lag och är i botten? Alltså, men det är då de är illa ute. Om du tar Henning Bergs matchcoachning då, alltså du säger att AIK behöver springa väldigt mycket i sitt system, de blir väldigt trötta. Han väntar ju jättelänge med byte mot Varberg, han väntar jättelänge med byte mot Malmö också. Byterna mot Malmö kommer ju 80:e, det gör de ungefär mot Varberg också. Han litar inte riktigt på gruppen än. Han är ganska ny och har inte sett dem spela. Och då vill man ha det där man känner till och det bästa på planen så länge som möjligt. Så han är inte inne i en period att små chanser med att spela i 60 minuten och sådär. Utan han vill ha de han kan lita på, de han känner att han har kört. Och då kan jag tänka mig att han drillar en startelva hela veckan. Och då försöker han köra dem så länge som möjligt bara. Och sen så kommer det där sköta sig. Men det tar jag på erfarenhetskontot. Liksom att han drar inte in någon på skämt bara lite för att se hur det går. Som de andra liksom lagens tränare som har varit i gruppen länge och vet vad som kan innebära på inhoppen. Utan jag tror att han går på safe bara helt enkelt. Mm. Härligt. Vi ska försöka rulla vidare i programmet och prata lite grann om det som händer på läktaren. Men tänkte vi inte göra med dig. Du ska få slippa prata om det. Idag, utan du får prata om det som händer på plan. Återigen, stort tack för den här morgonen. Jävligt svag för det här växthuset du sitter i, måste jag ändå säga. Det är fina grejer. Ja, man slutar aldrig förvånas av din idylliska miljö du har. Jag tror att det är andra gången jag sitter där inne någonsin faktiskt, om jag ska vara ärlig. Vi hade byggt upp det för 1,5 år sedan. Men det var rätt trevligt faktiskt. De andra ligger och sover. Vi har sagt att vi är jetlaggade. Vi har varit där i 12 dagar. Det blir jävla tufft med den där timmen. Alltså. Jag fattar. Ja. Men sen måste jag ge dig cred, David. För det är många som har vunnit VM-guld första veckan i både herrar och damer. Och sen har åkt ut i kvarten. Och alla står där med långnäsan. Mitt favorit VM 1982. När Västtyskland och Italien går knappt vidare från gruppen. Västtyskland får stryka av Algeriet i sin match. Italien spelar 3 raka kryss. Alla skrev att de kunde dra åt helvete. De skulle få gå hem till fot. Så de var odugliga. Så spelade de fantastisk fotboll i gruppspelet sen. Som ledde fram till finalen med de här två lagarna. Så sitt i båten. Gerhardsson och Wikman har full koll på vad som händer. Och som sagt. Du får inte mer än 3 poäng i gruppen. Du spelar om du vinner alla matcher med 10-0. Det ska ändå spelas vidare sen. Så slåss för det där, David. För det där är man rätt trött på faktiskt. Mm. Härligt. Tack. Vi instämmer här också. Mm. Eller? Nej, men då var det ju fel, David. Är Fabbe med oss, då är det fel. Nej, det vi måste hitta någonting annat. Någon annan kulle att dö på istället. Nej, inte herregud, den. Fabbe. Du får kämpa på. Du får kämpa på oss. Det får du också göra. Tvärvig, det är ju Fabbe där. Så fy fan. Härligt att ha dig hemma igen. Och skönt att du överlevde. Portugal, ha en fantastisk dag. Sitt kvar där i växthuset. Det ser ut att bli en kall dag i Närke. Denna måndag. Tack så mycket. Vi ska ta oss direkt från Närkes lite finare område till det kanske lyxigaste området vi har
i Malmö. Det är där Jon bor. I världen? Ja, nej, det ska jag inte säga. Men det är ju, så att säga, gamla sinnebilden av Malmö som arbetarstad är ju aldrig så långt borta som när man får dyka in hemma hos Jon. Det här är ju liksom det nya akademiska Malmö. Inte Rosengård. Ja, kolla där. Det är ju... saknades bara lite paraboler. Ja, exakt. Det var inte ens paraboler. Det var inte ens paraboler. Det är det, den akademiska revolutionen. Det första de gör är att plocka ner parabolerna. Fan, det är för skit. Så att nu är det, fick vi se det svart på vitt. Tack för att du backade upp mina ord på bildmässigt, Jon. Vet vad, David? Det är faktiskt sjukare än så. Jag sitter i Genève. Jag sitter i Genève. Alltså det riktiga Genève eller någonting ni kallar för Genève? Det riktiga Genève. Ni står mot Montblanc här utanför fönstret, va? Absolut. Det var det där väggen jag såg in i. Härligt att ha dig med. Du är ju på alla sätt och vis vår favorit malmöit. Det är ju 3-0-8 plus någon från Närke som är sin syn lite grann på Malmö. Det är ju, får vi säga, en krisläge för er. Det är liksom, ni är så vana med att vinna alltihopa. Så att när ni inte vinner alla matcher, hur går snacket då bland er? Alltså jag är nog den som alltid bara är mest arg, vilket jag jobbar på utan att komma någonstans. Mm. Jag tror att efter matchen igår så känns liksom, det känns som att guldtaget har lämnat perrongen nu. I väldigt hög utsträckning, men det har det väl inte rent tekniskt. Jag tror att Elfsborg behöver nog någon form av skada eller åtminstone sjukdom. För vår del, att liksom AC typ dör, att Vecchia typ dör, att Hugo blir såld, att Tindholm är en 32-åring med hälseneproblematik, Cisse går igenom en järntrappa, inte för att han är vital så, men det är ju bra att ha när vi inte har vår ordinarie högerback åtminstone, och så vidare och så vidare. Då blir rotsen lite för kassa mot Elfsborg som har kunnat tuffa på i 4 års tid med samma tränare och nu äntligen är liksom längst fram i sin process. Så nej, det ser inte jättebra ut just nu. Är det så negativt alltså? Ja, återigen, jag tror inte jag är helt representativ. Mm. Men jag tycker att, alltså, så här, jag var väldigt orolig inför att AC blev skadad då. Och att Hugo blev såld, givet att den dynamon tillsammans med Peña, det var det som var allt, mer eller mindre. De gjorde alla andra mycket bättre. När du flyttar de två bästa den trion, av diverse olika anledningar och alltså det, dels är det det som David var inne på tidigare med ledaregenskap och en fulhet som definitivt inte existerar sedan dess. Sen är det även att det är väldigt många löpmeter, framförallt de osjälviska löpmeterna som försvinner och ansvarstagande. Vad gäller ledarskapet så AC har ju sitt sätt att liksom vara grisig. Men samtidigt har Hugo ett sätt, alltså han är en jäkla karaktärspelare så tillvida att han är så självklar. Han tar bollen ibland och älgar 20-30 meter. Han är alltid spelbar. Han är alltid rörlig. Och till det har vi ersatt det med liksom delvis ibland Lewicki, som är kanske den mest statiska spelaren som existerar. Även om han försöker nu efter ett halvårs liksom, teori med Rydström. Och sen Rosengren som är väldigt, väldigt lik Peña. Och att det som jag kan störa mig på än så länge, det är att Rydström har spelat på exakt samma sätt som att Zeidan, Rosengren och Lewicki är AC och Hugo Larsson. Och det är de inte. Att inte kompensera på något sätt, det är inte speciellt rättvist för någon. Så vi behöver nog en jäkla plankträff på både Rosengren och Berg för att verkligen kunna hoppa på tåget igen. Och där kan jag känna också rent, nu när jag ändå gnäller, så bara sjunger om det, att MFF som förening har ju misslyckats med att ersätta Bonke de senaste 18 månaderna. Vi kan liksom inte ens spela grisigt som men Djurgården borta, Elfsborg borta, om vi så vill. Vi har bokstavligt talat inte spelarmaterialet i en 25-mannatrupp. Och det tycker jag är sjukt svagt när vi är Sveriges rikaste förening. Men jag vill bara fråga, Rydström, hur involverad är han i värvningar ni har gjort? För att du säger ju att det saknas väldigt mycket karaktärer för att spela som Malmö vill när de ska spela grisigt. Å andra sidan så skyller ju Rydström ganska mycket på att truppen är ny.
De har inte hittat relationer. Vi har inte hittat... Men hur involverad har han varit i värvningarna? För att du säger att om han är väldigt involverad i värvningarna, men också skyller på att truppen är ny och han inte kan spela på ett visst sätt. Det går väl lite emot, eller? Absolut, jag tror att det är många faktorer där. Dels är det ju att vi har en otrolig mängd inmittfältare som gör att, alltså, har du liksom Lomotey, Sibi, Oskar Lewicki, Zeidan, Hugo Larsson, AC och ett par till på inmittfältet, kan man då köpa en ytterligare inmittfältare? För att Hugo Bolin också till exempel, när Nasi kan spela centralt, kan man liksom addera en tionde spelare då, samtidigt som man vill hävda att man har spelare som kommer under från och man vill ge dem chansen. Och för all del, jag vet inte riktigt hur, alltså, han har också bara varit i föreningen i 6 månader. Nu första fönstret där han verkligen kan liksom applicera sin röst och liksom sina tankar kring det, så får han ju in Berg. Och det är det jag menar, jag lägger nog snarare det på Malmö som förening och deras otroligt kaosartade 2022. Både du och jag satt och kollade på matchen igår och hoppades på lite olika resultat. Du skrev på Twitter, detta är kanske det sämsta AIK har sett. Vi måste kunna skapa fler målchanser. Så vad var det som inte stämde igår? Alltså primärt, alltså jag landar väl på liksom mittfältsdiamanten igen, liksom den centrala, att Lewicki, han har många förtjänster. Han har väl tappat rätt många av de senaste 2 åren då han har varit skadad mycket, men att vi har honom där istället för liksom, ja, med Penja eller Hugo Larsson, beroende lite hur de spelar och deras fötter, hur de rör sig med boll, slår dem på en och flyttar sig vidare. Att vi istället har honom som har lite skridskor på sig från handgranat vid fötterna. Vi tappar otroligt mycket där i omställningsspelet. Och det är väl just en sån spelare, alltså, om vi inte har ersatt Bonke så har vi inte ersatt Bachirou heller. Och det är väl någonstans det vi kommer få förhoppningsvis i Berg då, från danska Randers. Mm. En spelare som dels kan liksom positionsspelet, dels har liksom fötterna. Så att liksom omställningsspelet där ska kunna gå uppskattningsvis 3 miljarder gånger snabbare. Jag tror att det är det som vi havererar på till stor del igår. Sen också, det känns lite som att laget angående AC Hugo Larssons frånvaro då, de har inte lyckats bygga, definitivt inte relationerna igen, men de har inte heller lyckats bygga upp en tro på att, ja, men detta löser vi som lag. Så att när vi väl liksom ställer om, det ser ofta väldigt halvhjärtat ut. Ja. Och det är ett jätteproblem också. En grej jag har tänkt på, det är ju att jag tror att alla lag i Allsvenskan skulle älska att ha Isak Kiese Thelin i sitt lag. Därför att han gör mål när han får chansen. Men vad sällan det är Malmö spelar för att sätta honom i läge för att göra mål. Att det tar så... Mm. De har lägat tidigare sätta in bollen på djupet. De har lägat tidigare slå in bollen i box. Och han är oftast på plats. Men de kommer inte. Då blir ju han liksom... reducera till vad då egentligen? Alltså det, jag förstår liksom inte hur de tänker kring honom. Nej, det blir jättemärkligt. Och det, tittar man på hans siffror efter matchen igår också då, så gör han ju en match som nästan blir härdisk. Och, alltså, jag tycker att det som du säger också, att det är liksom delvis att han, när han väl liksom får bollen vid fötterna, så är han inte hälften av den targetspelaren han var för 2 år sedan vid den förra sessionen. Men vi spelar ju verkligen inte till hans styrkor heller. Det blir ganska omgående bättre i takt med att Hugo Bolin kommer in och ersätter de där osjälviska löpningarna och är mer i rörelse. Då får vi den chansen till slut med, vad landar det egentligen? Ja, det landar kanske inte jättemycket ändå, men det ser mycket mer ut som det Malmö som ser bra ut under våren åtminstone. Och det, jag har frågat mycket kring det efter presskonferensen med Rydström under våren också. Tycker du liksom att Isak Kiese Thelin är tillräckligt involverad? Involverar ni Isak Kiese Thelin tillräckligt mycket? För att defensivt, ja, han gör ett jättebra jobb. Men är han tillräckligt involverad offensivt? Och det har jag fått lite så här 7 minuter långa. Nej, det är han. Svar. Men en match senare när han varit mer involverad så säger han alltid, jo, men vi har tränat mycket på att få honom mer involverad. Så att någonting gör dem, men det stämmer ju inte. Och det är väl en av de grejerna som också gör mig frustrerad med Rydström än så länge, att återigen, vi har tappat våra viktigaste spelare, men vi har inte ändrat taktiken överhuvudtaget. Vi har liksom inte, är inte sen. Relationerna till hans försvar samtidigt, de tar väl tid att bygga upp. Och det är en jäkla spelarväxling just nu.
inte minst i följd av skadorna heller. Och angående ledargrejen så liksom väcker jag Sergio Larsson och Tinnerholm. Det är kanske bara fyra största ledare. Så det är ju jävligt mycket som är emot Rydström. Men jag tycker inte han har gjort det bra. Byterna är en annan grej. Byterna kommer alldeles för sent. Att det inte blir ett byte på Cicelin. Nej, det, ni hör. Jag är inte 100% nöjd. Stöket på läktaren måste vi nämna. Jag blev ju väldigt förvånad över. Jag har en sån så här rosa skimmer romantisk bild av att i Malmö där pågår inte sånt där. Sånt här saker händer inte runt MFF Support med inkastade bangers som det blev. Det var länge sedan Malmö behövde avbryta en match, känns det också. Ja, men också att de inte hade det i sig. Att de, ja, men jag har så oerhört liksom, höga förväntningar på liksom, Malmö supportrar. Du är snäll nu. Och, nej, jag, på riktigt, jag har det. Alltså, deras engagemang, medlemmarna vad gäller medlemsmöten. Där de har liksom, vissa tydliga principer. Så här, det här får man göra i Malmö, det här får man inte göra i Malmö. Och då är Dubai kanske det tydligaste exemplet. Att liksom, det har alltid varit väldigt mycket stötta. Det har varit väldigt lite saker från läktaren som har påverkat liksom laget historiskt sett vad gäller Malmö. Så jag blev lite förvånad över att i match mot Malmö just så hände det här. Är du förvånad över det vi fick se på läktaren igår, Jon? Tyvärr kanske inte lika förvånad. Vi har väl en gruppering, ingen nämnd, ingen glömd som kanske inte är, men som kanske har det i sig. Bevisligen hade det i sig. Och det, jag är otroligt trött på det. Det för mig, alltså så här, jag är inte rätt person att döma någon och jag tror inte att mitt fördömande heller gör så där jättemycket. Jag tror att det som jag vill att de här personerna gärna får i åtanke, det är att de förstör väldigt mycket för en väldigt stor andel människor, delvis liksom direkt på läktaren. Jag har väl 30 000, är väl ett par hundratusen åtminstone hemma i tv-sofforna som tittar runt om i världen. Och det kommer ju komma repressalier förr eller senare. Jag kan tänka mig att i takt med att vi sitter här nu kvart över nio så sitter nog rätt många mäktiga människor runt fikabord i Sverige och tänker på detta, att detta är perfekt. Att detta är något de kan använda som ammunition i sina kommande villkorstrappor och liknande. Så att, det är väl någon form av sans jag vill mana till om något. Mm. För oss som, eller för dem som tittar på det här och lyssnar och inte fattar, varför är det så känsligt det här med flaggor och banderoller? Ja, och här blir det ju återigen angående att jag inte vill sitta och vara allt för kategorisk i mitt fördömande. Jag menar, jag lever ju ganska stor del för fotboll och en väldigt stor del av det för min del är liksom supporterdelen av det. Jag reser runt rätt mycket och ser fotboll runt världen. Jag har en kompis som har med startade Malmö Supras, ett par av dem till och med. Och då blir det svårt att så här cherrypick lite, men detta gillar jag av Supras ultraskulpturen, detta gillar jag inte. Men just delen med, alltså den här liksom, jag vill inte heller kalla det liksom den här primala delen, för mycket av det av fotboll liksom supportskap är ganska primalt när man står och skriker. Jag tror att det fyller en funktion i samhället, jag tror det är bra för liksom män kanske i synnerhet att få det ur kroppen, men just delen med att ta varandras flaggor, bränna dem och sen smälla kasta in bangers för att markera mot det. Och sen blev det liksom bengaltennis. De delarna hade jag kunnat välja fritt om jag vore låt säga gud. Då hade jag gärna tagit bort det för att återigen jag tycker det förstör väldigt mycket. Och om jag stod på med lite så här moralpaniktanthatten så jag vet inte, jag är en 4-åring och 7-åring hemma. Hade jag varit supersugen på att stå i den klacken med dem? Nej, det hade jag inte. Det kommer påverka mitt beslut här efter vad gäller att åka på AIK och bortamatcher. Då jag inte är i vackra på Nej, men jag förstår. Nej, kör. Nej, men det är ju en debatt just nu i Sverige om det här. Och liksom så här, det du är inne på att leka Gud. Det har ju liksom lagt sig lite att så här, man kan inte få det ena och heller inte få det andra. Så de kommer ju med hela paketet. Men, och så här, om jag ska ta från mitt perspektiv. Alltså så här, vad de vill göra om de vill sno flaggor från varandra. Och det är deras, alltså jag är så här, gör det. Alltså ni är likasinnade där. Alltså det, ni är på samma liksom så här. Ni kör med samma villkor. Men, och du vet så här, och tända bengaler och rökbomb tycker jag också är skitnice. Men när det ska börja kastas både bangers och bengaler där oskyldiga kan drabbas,
Där drar till och med jag min gräns. Och jag har all respekt för ultrasupporter och allting. Men jag satt ganska nära Malmöklacken. Och vi satt med barn. Alltså de vart ju livrädda. För de här bangerserna som kastades in. Och det är så här. Ja, det är samma villkor. Man får sno flaggor från varandra om man träffar dem. Men varför då markera med och kasta in en banger på planen? För det är som du och jag diskuterade innan, Fabbe. Det är så lätt för någon att avbryta en match. För den där lilla bangersen. Det är ingen liksom. Det kan man smuggla in lätt. Bara kasta in så avbryts matchen. Det är ändå en grej som man borde kunna diskutera med dem. Man säger, gör en grej, men skit i bangersen. Alltså där liksom, de tycker jag är ruggigt liksom, de är överdrivna. Så de borde kunna förbjudas. För där kan de ändå någonstans, alla ultras i Sverige ömsesidigt bara, skit i bangers. Ja, men det börjar komma till en punkt där nu de här grupperingarna får faktiskt komma överens om att inte göra de här aktionerna mot varandra. För vi såg det tyvärr en del gånger förra året. Det var Malmö mot AIK i fjol där det blev en del rusningar på läktarna. Vi såg derbyt mellan Djurgården och AIK i fjol på Politetsföreningarna. Vi såg derbyt i fjol i våras för bara 2 månader sedan. Och vi såg det nu. Att det måste också komma från insidan. Det måste komma från supporterna själva. Att rannsaka sig själva och säga att det här är inte okej. Vi kan inte fortsätta så här. Jag fattar. Jag tror att vi är överens om att det måste få ett slut på något sätt. Med bangers i synnerhet. Tusen tack för att du var med oss den här morgonen ifrån vackra... Du vill säga en sak? Ja, en sista fråga bara. Förlåt. Ja. Jag la märke till att Malmöklacken... buade väldigt mycket när Jimmy Durmas bytte in. Hur är relationen där? Jag menar, han var ändå med och vann guld för Malmö 2010. Jag reagerade på att det var otroligt många som buade när han blev inbytt. Hur är relationen till Jimmy Durmas? För det var ändå ingen spelare som Malmö ville ha när han vände hem, så han hade inte så mycket val. Men är det buande? Ja, det förvånar mig. Jag hör ingen som har någonting negativt att säga om honom faktiskt. Så där har jag faktiskt inget bra svar. Jag undrar om den svar... Alltså nu var du där uppenbarligen. Jo, det var tydligt. Det förvånar mig väldigt. Kanske var AIK som du då? Vad gäller bangersen förresten så har Malmös supportergrupperingar alltså uttalat sagt vi kommer inte kasta in bangers. Nej. Och det är väl också angående att komma överens om saker. Så vad som hände där, alltså det förvånar mig också verkligen. Och sista grejen också bara, det med den tweeten igår, det var inte på något sätt alltså så här dissa AIK och AIK är skitdåliga, utan det var bara så här AIK, detta är ju en väldigt dålig upplaga. Detta måste ju vara som när, var det 2010, det var på väg att rycka ut. Alltså det är ju någonstans där jag har sett det. Jag tycker inte ens Norlingvåren var lika liksom svag som denna. Så att det, hela poängen där var bara, hur kan vi inte göra detta bättre? Detta är liksom, det är ett litet steg framåt mot Djurgården, men det är liksom inte i närheten typ bra. Jag lyckades faktiskt läsa in det i din tweet också, så att jag fattar att det inte var jättediss på det sättet. God morgon återigen. Härligt som alltid har med sig Jon Nordström, vår favorit malmöit, får jag ändå säga, by far. Han är verkligen. Ja, han är fin. God morgon återigen. Ha så bra i findelen där utav Malmö. Du säger bara att du är uppe ner. Det där är Malmö. Ni har plockat ner jobbet. Men de har ju små områden, det är lilla Beirut, det är Genève. Så härligt, ha en bra dag. Och som alltid så finns ju Fabbe på telefonen. Exakt, det är bara att höra av dig. Det är bara att ringa. All right, vi ska ta en kort paus bara. Och så är vi strax tillbaka. Missa inga VM-matcher. Boka landslagets wake-up-service. Då är vi tillbaka. Det är semester. Då får man ju räkna med att man är... Att inte alla kommer i tid, men... Vi ska ha med oss Mygga nu, tror jag. Han är
det blir inte bättre än så här. Nej, nej, det blir det faktiskt inte. Man har suttit och väntat och längtat en hel helg. Ja. Dyker han upp. Pigg, vacker och driver just nu den mest intressanta krogen på Gotland. Mm. Och nu, till villan. Exakt, och kul att vi får se lite andra vinklar från den. För han brukar ju, han är lite ensidig, han kör ju samma... Ja, det är för att det regnar idag på ön. Myggan... Ja, du har ju alltid sagt att jag hittar på när jag säger att det regnar. Men idag regnar det. Det är ingen idag ösregnar, verkligen. Ska jag göra det hela dagen? Nej, bara förmiddagen. Vi behöver regnet. Det är ju konstant vattenbrist här på, i det här landet. Ja. Så det är väl superbra. Men du... det är ju Sveriges kanske enda spelexpert och vilken jävla form du är i idag. Alltså det är ju, du bara sätter ja, spel på spel. Ja, det är roligt. Vi är 12 rätt på tipset på min lilla rad, märker jag precis. Jag är väldigt glad över. Och sen topptipset satt som en snäck. Dan VM har jag koll på. Och så var vi helt fel ute tyvärr på AIK Malmö. Båda lag i mål. Annars hade trippen också suttit. Men jag såg den matchen. Det var ju ganska långt från mål för något av laget. Kanske en stolpe där för ena laget. Men annars var det ganska långt från AIK. Ja, ja. Det känns som en evighetsmatch som utomstående att titta på. Jag förstår. Du, nu är du och botaniserar i Danmark. Spännande. Äntligen. Ja, så jävla glad. Ja, eller hur? Nordsjälland mot Viborg. Är det fortfarande SAS-ligan eller vad heter den? Där heter SAS-ligan. Det heter vad fan du vill kalla den för. Kan ja. Vara extra-ligan också. Eller vad heter den? Extra-ligan. Vad heter danska extra-ligan? SAS-ligan tror jag. Jag tror inte det gör det. Jag tror det heter Superligan. Superligan. Danska Superligan. Superligan. Är det inte det? Jo. Men den är ju... De har bytt namn några gånger på den. Ja. Men det är som i Norge. Där man säger ju fortfarande Tippeligan. Ja. Ja, men det är ju som hockey. Man ser ju fortfarande elitserien. Man ser ju inte SHL. Ja, det är bara för... ja, ni vet ju inte vad SHL... Ni har aldrig hört SHL. Ni vet inte vad... SHL? Vad är det för då? Vad är det? Elitserien, jaha, okej. Okej, dansk fotboll. Man måste säga, Myggan, du är riktigt stark i Danmark och Norge. Det där jag jobbar som hårdast. Och det visar sig ju resultatet. Jag är ruskigt svag på allsvenskan uppenbarligen. Ja, men däremot en dansk boll. Nej, men det är ett utlägg här. När satt vi här om Vålerenga? De torskar ju mot Odd. Det här är ju stenkoll. Ja, 2-1. Fortsätt gå emot dem. Ja, men släpp de här Sverige-matcherna. Kliv bara, kliv utanför Sveriges gränser. Där är ju riktigt het. Tack så mycket Sabri, men utbudet idag är inte vad det borde vara. Okay. Vi jobbar med det vi har. Så då blir det Nordsjälland mot Viborg, tankar? Nordsjälland kom tvåa förra året, lite surprise-lag. Viborg, nykomling förra året, var jättebra. Men här får de stryk. Nordsjälland ska ut i Europa snart. Måste toppa, inga konstigheter alls. Jag tycker 2.41 är ett superodds. Jag vet att det är premiär, men jag ser 1-0 Nordsjälland. Och i Sirius Mjällby så tror du på en målsnål match? Alltså, ja, det gör jag. Och där är jag också lite att det oddset var väldigt fint. Det var mycket det. Jag säger att det är 75% chans på att den sitter. Jag tror att Sirius vinner knappt. Det är min förhoppning. 1-0 där också. Mm. Spännande. Och sen så har vi Helsingborg. Överraskande då kanske man ändå får säga att jag ska slå Trelleborg. Eller är jag snett på det där? Nej, men exakt. Det är helt rätt. Jag har gått emot Helsingborg mycket under våren. Men nu är de ju på uppgång och de möter det formsvagaste laget i mitt tycke. Ja, kanske ÖIS också i Superettan, Trelleborg. Så passa på nu. 2-1 pengarna är ett superfint odds på det. Så att där, den känner jag mig riktigt bra på. Jag tycker att den här under 2,5, det är den som är lite chansningen. Mm. Och jag hade en till chansning. Och det är att jag tror att Västerås kan skrälla så att säga mot Gais ikväll. Till nästan 4 gånger pengarna. Skrälla? Är det 4 gånger pengarna på Västerås borta mot Gais? Ja. Mm. 3,85 eller 3,90. Ja, okej. Okay. Spännande. Det ligger ändå före Gais-tabellen. Ja, det måste vi göra. Men det är bra att gjort analysen. Arvet står på spel här.
Ja, men vad fan, alltså din farsa hade väl 12 rätt på tipset som sagt, och sen 8 rätt på topptipset. Han kan ju köpa Gustav Lagerbjälkes båt snart. Har du sett hans egna båt som ligger som drar runt med i kanalerna? Det är svinmäktigt. Ja. Fistulator var den som förskaffade båten en gång i tiden, införskaffade. Döpte den då klarsynt liksom, till Gustav, för han visste att det kommer komma en Gustav längre fram. Och nu är den. Älvsborg har bokat sin guldfest där också. Eventuellt. Och Andreasson och den här stödbåt bakom med flytväst och grejer på. Egen fest är festen. Båten bakom. Det där blir fantastiskt att se. Men du, det här går ju inte att rygga via dub.one, utan man tar ju bara en bild eller liksom lyssnar igenom det här. Så går man in och letar upp då den här oddset-trippen som man fyller i till 9,23 gånger pengarna. Och det här är ju oddset då, en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgränsen 18 år, och om du har problem med ditt spelande så finns stödlinjen.se. Är du tillbaka imorgon eller? Jag är tillbaka imorgon. Då är det lite dam-VM igen, och där känner jag mig rätt trygg. Mm. Du, en sista fråga, Fjäll. Vilken båtklubb tillhör du? Är det Sigtuna du, eller vad jobbar du? Nej, ingen båtklubb alls. Svenska Cyklasällskapet. Så lever jag helst mitt liv på land. Så att, jag tänkte också att du bara tillhör en båtklubb för sakens skull. Jaha, nej, inget sånt. With the pirate. Nej. Men däremot i Kungliga Tennisklubben. Ja. Same but different. Exakt. Det är samma breed som går runt omkring mig, men ja, du fattar. Härligt. Tack för den här morgonen, Myggan. Glöm inte paraplyt när du ska gå ut i Gotlands naturen. Mm. Och om det är någonting, så är det bara ringa Fabbe, han finns tillgänglig. Ja, men självklart. Ja, jag har lite restaurangtips denna gång. Ja, just. Det heter Burmeister. Härligt. Skulle du säga någonting till Fabbe? Ja, jag tänkte... Nej. Säg. Nej, men jag tänkte bara på hur du har bluffat alla den här morgonen. Alec hyllar dig för det här med Sveriges insats. Och Jonna hyllar. Och så hörde vi här ute. Han var inte så nöjd med insatsen, eller hur? Ja. David? Nej. Du menar att Fjäll bluffar? Jag tror att jag bluffar. Nej, han tog ju dina ord. Ja. Jag tycker bara att tittarna förtjänar sanningen. Jag var nöjd med insatsen. Och lyssnarna. Ja. Alltså med hans insats, eller? Nej, damernas. Nej, jag var inte alls nöjd. Jag sa ingenting. Jag sa ju bara är nöjd med resultatet. Och det är det enda som är viktiga. Du var missnöjd med spelet. Nej, jag har inte sagt någonting om spelet. Jag skiter med hur spelet ser ut, bara man tar 3 poäng. Ja, fan, vi skulle ha haft en mikrofon där inne. Långa bollar, gärna 1-0 på övertid medan andra laget har tryckt på. Bästa segern. Ja, alltså, vi håller ju med. Men ja. Det var inte så det lät innan. Ja. Nu försöker de sänka Fjäll här. Men det går inte. Gå på någonting annat. Nu ska vi ta oss till vår favorit i norr. Det är ju en utav präriernas gudinna. Mm. Som är med oss. Lotta Ökvist. Till vardags i Hammarby. Men varit i mäktiga Manchester United. Och i Häcken. Men nu är hon hemma i Pite. Det ser man på vidderna som är bakom henne. Det är sånt som man inte ser här nere. Och lite jobbigt väder. Får man säga att det är uppförsbacke vädermässigt uppe i norr? Ja, verkligen. Jag sitter här och funderar om jag ska åka tillbaka till Stockholm snart. Ja, för här kan jag berätta att jag solen... kanske kommer förbi studion senare i veckan. Du är välkommen när som helst. Det sjuka är, det har inte varit regn någon dag sedan jag kom tillbaka till stan. Du skojar. Nej, det är... Bara för att om jag kommer ner nu så kommer det regnet komma. Känner jag. Det är alltid härligt att det regnar i Stockholm eller någon annanstans. Här har man ju bra grejer att göra. Du, har VM-febern nått Piteå och Lotta Ökvist? Ja, men lite grann. Eftersom det regnar på morgnarna så har det blivit lite fotboll. Så det är härligt. Vad är din liksom snabb analys av VM så här långt? Är det någonting som sticker ut? Nej, men det är ju väl egentligen alla premiärresultat. Ja, men som jag hörde snacka innan, Sverige är 3 poäng, men det är väl inget skönspel så. Samma England, Holland vann med 1-0. Men det är väl lite premiärnerver som alltid.
Är det nerver eller är det vi ser framför oss en fotbollsvärld som har blivit mindre in terms of liksom att de udda länderna som vi kanske betraktar dem som har blivit betydligt bättre? Ja, det kanske är det också. Ser man som, ja men, Jamaica spelar ju också här. Jag bara läste någonstans att de hade släppt in sjukt mycket mål senaste mästerskapet. Och nu liksom står upp på det sättet. Så att, ja, precis. Så absolut måste det ha med det att göra också. Om vi ska börja gå in lite mer då på Sveriges match. Vad tar du med dig därifrån, från den matchen som ändå du känner att check på det här funkar eller det här sitter? Men jag tycker väl, ja men jag hörde säga att 3 poäng är viktigast, men sen var jag väl också lite frustrerad. Det skapades inte så det är jättemycket målchanser som jag hade trott och hoppats på. Men jag tycker ändå, ja men det är kul att se Jojo och Filippa få spela, gamla lagkompisar till mig. Jag tycker ändå de kom in med energi och skapa lite grann. Men sen som sagt så hoppas jag att vi kan levela upp där också. Ja. Jag tänkte på en sak så här, Gerhardsson, han gick ju ut efter matchen i Viaplay Studio och liksom inte klanka ner, men han liksom sa så, han gick ut och bara, men spelarna känns nervösa, de visar ingen mod, och att han liksom tyckte att de erfarna spelarna gjorde för mycket misstag. Men typ som spelare, om man kanske inte känner likadant, alltså tittar man, lyssnar man på vad ens tränare säger i studion och hur påverkas man av det? Ja, men det gör man väl. Och såklart, det påverkas. Men sen... jag vet inte riktigt, men någonstans så är man väl mest... Man är väl mest kritisk mot sig själv, så att man har gjort tekniska misstag och små missar. Det vet man sen innan. Ja, men jag tycker det är ganska skönt att höra också. Då gäller det bara att skärpa till sig. Köper det. Du ska säga något... Nej, men du var på gång. Så... Nej, det kör du. Jag tyckte att Sverige var för feg eller för bekväma med bollen? Men kanske det saknas lite tempo. Jag vet inte vad ni kände, men man ville bara liksom, kom igen, alltså skruva upp det. När de väl liksom gjorde någon kombination eller en snabb omställning, då blev det farligt. Och eller när Ruben som tog den någon gång, vet jag, och bara drev igenom. Det känns som de kunde ha gjort det oftare. Du, målvaktsfrågan var ju lite intressant innan, om det skulle bli Musovic eller om det skulle bli Falk som skulle ta den. Nu blev det Musovic i premiären. Hur ser du på vem som ska stå? Vem är den nya nummer 1? Oj, svårt att säga. Hon spelar ändå i Chelsea och ändå spelar en del matcher, så hon är en otroligt bra miljö, medan jag tycker... Jag spelade i Häcken förra året och tycker Falk var bästa målvakten i damallsvenskan i alla fall. Så att, men det är tufft. Jag antar att de kör en analys på träningarna där, vem som har gjort det bäst. Båda är stabila. Sen av målet, den kanske hon skulle ha haft, och backlinjen kanske ställer till lite innan. Men ja, det är svårt. Jag är ju av åsikten att, eller uppfattningen att, så länge Linda Sembrant blir uttagen till landslaget så ska hon spela i landslaget. Jag är väldigt svag för henne, och med all rätt tycker jag då, så tycker jag att hon platsar i en elva. Dels jävla bra uppspelsfot, erfarenhetsmässigt. Jag tycker inte att hon inte, alltså om det ska vara snack att hon inte hänger med partmässigt, så tycker jag att hon läser spelet tillräckligt bra och har allting. Är jag helt snett på det att sitta och vara lite så här småförbannad över att Sembrant sitter på bänken? Nej, men om det är din favorit så tycker ja, jag men alltså, din har han analys, rätt till din, åsikten? Ja, din analys utav det. Får han tycka så? Är hon en som ska spela? Eller är jag helt snett på det? Men kanske en sån här match. Jag tycker kanske som du säger att hon saknar lite speed så, men hon sitter ju på en otrolig erfarenhet, och sådana här matcher kanske det är det som behövs också, någon som liksom driver på det och pushar laget. Jag vet inte, men sen tyckte jag Ilestedt är otroligt stark i luftrummet. Jag tror hon var på varenda pass situation, så det var ingen skräll att hon fick sätta dit den. Men det är tråkigt att en mittback ska behöva komma upp och avgöra också. Han hade mest avslut i hela laget. 5 avslut hade han.
Blackstenius hade ett på 70 minuter. Mm. Förväntar man sig inte lite mer av sådana spelare som Blackstenius och Rolf? Alltså jag tycker, så här, nu vill jag inte kalla ut någon, men kanske Blackstenius var jag lite besviken på i en sån här match. Hon har ett avslut, blir utbytt i 67, nu försvann hon. Blackstenius drog ut sladden. Ja, du är tillbaka. Där är du tillbaka. Ja, ja. Nej men jag håller med. Men jag hoppas och tror att vi kommer få se mer av henne. För tar man förra mästerskapet så tyckte jag kanske inte heller att de riktigt steppade upp när det väl gällde. Så jag menar så här, vad ska man göra? För vi frågade Gerhardsson det också, liksom, vad ska vi göra för att liksom få igång dem? De behöver komma igång. Ser man liksom till Englands stjärna, hon gör mål direkt. Ser man till de andra stjärnor, de gör mål direkt. Hur ska vi få igång dem här? Precis. För att de behövs för att vi ska gå hela vägen. Ja, när jag håller med. Och Rolfö där spelar på vänsterkanten. Det kändes som vi bygger mer på högerkanten. Mm. Men då hittar något sätt att ändå bli involverad i spelet. För att hon, jag tycker hon är Sveriges bästa spelare. Så att henne måste vi använda rätt och hon måste komma in i det också. Nästa match är mot Italien. Vad vet vi om dem? Och jag har inte jättebra koll på dem, men jag kollade nu innan. Det stod 0-0 mot Argentina, så att, det verkar som att alla lag som du sa har steppat upp. Jag tänkte att Argentina inte heller var så bra, men Italien är ett lag som men de har också tagit kliv senaste åren. De har väl saknat lite fysik, men det är ett lag med finess. De gjorde 1-0 nyss, Italien. Ah, okej. Okay. Medan du pratade ungefär. Ja, där smalde till. De hörde dig. Exakt. Boom, sa det. Ja. Sitter någon jävlig pit och sågar oss nu jävlar. Vad fan cool. Ja, eller hur? Ska visa. Nu ska du få den här jävla liten fotbollsvärld. Bara kasta åt helvete. Ja, men vad härligt. Vi ska rulla vidare, Lotta. Men kom gärna förbi när du kommer ner till solen här och värmen i Stockholm. Mm. Jag ser ju att du är nära vatten där bakom dig. Så att du bara säger hej till Micke Renberg. Han bor också vid vattnet. Där uppe. Ja, men han bor före den här andra sidan vattnet, så vet det är nära. Ja, okej. Okay. Du kan vinka till dem. Vinka och stopp. Ditt jävla hus han har där, alltså. Han köpte ju halva ön. Ja, jag är inte förvånad. Ja. Och det var fortfarande då. Här sitter man i en liten sommarstuga. Ja. Det är som du är ute med Öland. Ja, exakt. Med pizzeria. Halva Öland. Gjorde en renbergare. Jag tar allt du härifrån och söderut. Tack. Härligt, tusen tack för den här morgonen, Lotta. Allt är härligt att ha dig med. Ja, tack själv. Och innan vi slutar så är det så att vi ska ha med en hemlig gäst. Mm-hmm. Ett sent ja. Okej. Okay. Mm. Får jag gissa? Lagerbälke? Nej, det var det inte. Nej. Simon Tern. Oj, oj, oj. Matchvinnaren. Oerhört spännande, måste jag ändå säga, att få med Simon Tern. En given favorit här hos oss på Dobb. Sjukt sympatisk. Trevlig. Nästan lite för trevlig för att spela ett lag som man inte håller på. Mm. Men han har ändå varit i mitt lag en gång i tiden. Men inte det. Och då var han inte lika sympatisk. Jo, det var han. Alltid fantastisk. Sen gör han alltid mål när han kommer tillbaka. Han gör alltid mål. Och får man säga också en sån här fotbollsspelare som man känner att det är en jävla höjd. Med massa jävla skador har satt liksom stopp för liksom den fulla potentialen. Nu har han flyttat hem, får man ändå säga, till Värnamo igen. Och såg ett inslag också på Discovery som grep tag om mig väldigt mycket. Där nära anhörig, jag tror att det var farmor. Eller farfar var det faktiskt. Farfar var det som gick bort. Så att det har varit en händelserik säsong. Så jag måste nästan börja ända nu. Hur mår du, Simon Tern, och välkommen till Fotbollsmorgon? Tack så mycket. Jo, men jag mår utmärkt, tack. Det är, jag ska inte säga att jag är ovan vid flytta, men man är mitt i det här vanliga flyttkaoset. Och sålt hus och köpt hus. Och jag tror det är väl 18:e gången jag flyttar bara i min fotbollskarriär. Så att det har ju blivit några gånger, så... Man är väl i den bubblan nu när det börjar liksom sätta sig lite grann och man får ett hem igen med familjen. Hur är känslan att flytta hem då? Liksom, nu har du verkligen nära och kära in på knuten. Ja, nej, men det blir speciellt såklart. Jag trodde väl aldrig... Alltså 2010 skrev jag ju på för Helsingborg, och att jag 13 år senare ska spela allsvenska med det laget som jag lämnade för
Helsingborg som då spelar nu i Superettan och som mitt första år att vinna SM-guld. Alltså det är ju lite surrealistiskt på något sätt att, att det har blivit en sån vändning och att IFK Värnamo förhoppningsvis nu ska kunna etablera sig som allsvensk klubb och att kanske vara en del av det. Så att det är ju såklart speciellt. Känslan när du avgör den här matchen, nu är liksom ingen VM-final men ändå liksom mot regerande svenska mästarna. Kan du försöka beskriva den? Ja, Viktor Claesson skrev till mig efter matchen att man får väl ändå säga på något sätt att det är en saga om man flyttar tillbaka till IFK Värnamo och sen får avgöra med sitt första mål i allsvenskan mot regerande mästarna. Så att, nej, men lite så kan man väl summera det. Det är klart att det var speciellt, det var första målet också och haft lite kämpigt med lite ljumskproblem här under våren som man förhoppningsvis har fått bukt med och få lite kontinuerlig speltid och kunna växla upp i det. Hur känns det som rekordhållare nu då? Först enda spelaren som ensam rekordare. Nej, inte helt ensam. Men kände du när du gjorde mål att du blev en rekordhållare? Sex olika klubbar har gjort mål i. Jag reflekterade faktiskt inte över det just nu. Men jag fick ju det till. Men jag har väl hört det någonstans lite långt bakom tidigare att det skulle kunna vara så. Att jag och Per Eriksson, så får man väl ändå klassa med mina klubbar har väl varit lite snäppet vassare än Per Eriksson Malm och de som har varit. Det har varit jävligt sjukt om när han gör målet drar upp. Ja, det var ju det vi förväntade oss. Ja, det har varit jävligt roligt. Men du var också inne på att det var ingen tillfällighet att du gjorde mål med huvudet. Alltså hur många mål har du gjort med huvudet? Jag tänker, det är inte det första man tänker när man tänker på Simon Tern, att du gör mål med huvudet. Men... Nej, men jag tror ut en 5-6 eller något sånt där, så att det har hänt tidigare. Jag har gjort två på gnaget med huvudet. Och sen har jag gjort något i Holland också. Och så nu, så att några har det faktiskt blivit. Härligt. Vi pratade lite om matchen innan och det känns ändå lite som att ni har bunkrat upp bra prestationer som nu ändå ledde till en trea. Att ni har varit bra i många matcher, i alla fall i perioder av matcherna. Så att man har liksom gått och väntat på att ni ska ta en så här, tre poängare. Ja, framförallt kanske mot dem som är på pappret lite bättre. Jag tycker Malmö gör vi en bra match och ska absolut inte förlora den matchen. Och släpper ju in två bedrövliga mål som gör att det kostar oss matchen. Och vi har ganska mycket lägen där, vi är framförallt bättre lägen än vad de har. Men självklart så har det varit lite stolpe ut mot Djurgården när vi bara är första dåliga i andra tycker jag och fått ihop en nu mot Häcken, de kunde ju lika väl vunnit absolut, de har ju lite lägen samtidigt som jag tycker att vi har bättre 100% målchanser än vad de har. Gustav var ju något där när han snubblar lite på sig själv i princip helt rakt fri framför mål, så det fanns ju tillfällen för oss som jag tyckte var lite klarare än dem, även om de hade några där med Hans Sonko som klev in och hade några skott, så mycket mer än så hade ju inte de egentligen, så att känslan var ändå att det var ett bra läge att möta Häcken och att med de matcherna de har i benen så fanns det en god möjlighet att kunna slå dem. Jag tycker väl vi gör en spelmässigt absolut bra match och såklart att skönt att få vinna en jämn match, vilket vi kanske inte riktigt har lyckats knyta ihop tidigare. Simon, jag nämnde lite grann där med alla jävla skador som har stört dig och att du nästan... lite för ofta får man säga och kanske känner själv att liksom du får något bakslag. Din höjd, om låt säga du ska vara skadefri nu, vad har du för höjd i dig? Känner du liksom när du kollar på runt omkring dig? Alltså höjd, jag har väl inte förändrats jättemycket som fotbollsspelare genom karriären, så jag har väl fortfarande ett ganska bra driv och använder ju skallen i det mesta liksom, och försöker vara smart och hitta lösningar framförallt med passningar framåt. Så att sen så har det ju varit vissa saker som man såklart inte kan påverka i en fotbollskarriär. Jag menar vissa typer av skador går ju liksom att förebygga på ett litet sätt. Andra skador går inte att förebygga överhuvudtaget. Och tyvärr så har jag väl fått de typerna av skadorna i viktiga delar av min karriär. Framförallt kanske när jag var lite yngre, när jag var både på gång i Holland där mitt första år som gick väldigt, väldigt bra. Och sen fick jag en smäll som gjorde att jag var borta över ett år. Och det är klart att de sakerna påverkar ju även andra delar av kroppen i slutändan när det blir de här riktigt allvarliga typerna. Och sen att, så har jag ju haft framförallt problem med mina fotleder och har väl egentligen en liknande skada i höger som i vänster. Det är bara att jag inte har åtgärdat den och att jag inte vill åtgärda den, för att då tror jag inte jag orkar ta mig tillbaka igen. Utan
Nu får man springa runt och försöka hitta en rytm som passar i träningsveckorna och sådär. Och just nu så funkar det utmärkt för mig. Så. Hur mycket hämmar det dig i ditt fotbollsspel, den här skavankerna som du ändå bär runt på? Nej, alltså det hämmar ju inte när jag väl spelar fotboll, men det är klart att du har ett liv i sidan av också. Och framförallt kanske ett liv när du ska starta upp och kring uppvärmningar, och att man behöver ju såklart lägga lite extra tid på att ens kunna ta sig ut på fotbollsbanan vissa dagar. Så att det är väl det framför allt. Sen så när jag väl spelar så är jag väl inte så hämmad, även om det finns dagar där man blir hämmad. Men till match och sådär så hittar man ju alltid en bra rytm som gör att man är fit på fighten när man ska spela match. Men det är klart att det är inte alltid så roligt att ha ont. Nej. Vad motiverar, för nu får man säga att du hemvänder, och vi har pratat lite grann där om folk som flyttar hem till sina klubbar och liksom, vad ska de hitta sin motivation? Mm. Vad gör du för att utmana och liksom se till så att du tävlar på samma höga nivå fortsatt och liksom inte slappnar av nu när du har flyttat hem? Nej, men om man ser till här så är det klart att det blir ju ett extra stort ansvar kring mig, kring den erfarenheten som jag har. I övrigt så har vi i princip inga spelare som har erfarenhet, bortsett från Gustav Engvall som har varit med ett tag. Och det är klart att ha en drivkraft i att kunna etablera moderklubben i Allsvenskan. Nej, det kanske aldrig fanns på kartan att man skulle kunna få möjlighet att flytta hem och få spela elitfotboll med IFK Värnamo på detta sättet. Superettan är en sak, men just Allsvenskan när det ändå blir. Och riktigt om man liksom, nu är det nya arena på gång och hela den här biten får vara med, och den drivkraften är ju såklart extremt stor, och jag har ju fortfarande en dröm att jag hoppas att det finns några till kamrater där ute som kanske en dag ska komma tillbaka och man får avsluta tillsammans på något sätt när man ändå var först med att också den vår generation och ta upp i förhållande och i slutet ändå. Så det är väl på något sätt en tillräckligt stor drivkraft för att hålla på x antal år till. Jag tänkte på en sak. Vad tror du skiljer just Värnamo mot typ andra nykomlingar som kommer upp till Allsvenskan? Ni känns ändå liksom mer etablerade. Jag tycker ni tappar Antonsson, men ni liksom levererar i år igen. Kollar vi Helsingborg Sundsvall som Värnamo gick upp med. De åkte ju rakt ur och nu går det liksom väldigt dåligt. Vad tror du liksom är skillnaden på att Värnamo är det laget som liksom kommer hålla sig kvar i Allsvenskan nu och liksom etablera sig som ett allsvenskt lag? Men jag tycker väl, om ni tänker på oss som lag, så har man väl någon typ av identitet som man ändå har jobbat hårt med och som man rekryterar spelare ifrån. Och den tråden ska inte underskattas, och att kunna trycka i spelare modet att vara sig själva och få spela fotboll och en utvecklande fotboll som också gör fotbollsspelare bättre är såklart en stor del. Och sen så självklart så behöver du någon typ av grundkvalitet och en viss stomme med erfarenhet, och det är klart att där just nu så har väl Värnamo lyckats plocka in både mig och Gustav som kanske har lite mer etablerade spelare sett till många av de andra och kan kanske knyta till sig på det sättet. Så att, det är klart att det är ju en mix, och sen så självklart så när de här lagen som vi går bra så kommer det försvinna spelare också från dem. Och då gäller det att man står redo att kunna rekrytera liknande och ha en bra plan till hur man ska göra oavsett vad det är som händer. Och jag tycker väl att det känns som att vi är bra och har varit och har varit och på bedriva en bra fotboll under en lång tid. Så att ha det kontra, det är liksom om man jämför med när jag kom fram för 10, 12, 13 år sedan, så det räcker liksom inte bara att sätta ut ett 4-4-2 och ha skickligare spelare än motståndaren idag, utan du måste på något sätt ha någon usp som gör det bättre än kanske hur ska vi kunna slå Häcken eller hur ska vi kunna slå Malmö? Ja, vi kan inte gå ner och ställa oss så som kanske man gjorde förr och hoppas på 0-0 och kanske en kontring, utan då vet man att då gör troligtvis de lagen 3-4 mål på oss, och därför så måste man ju också bedriva ett eget spel som gör att man kan skada motståndarna och slå dem på sitt sätt också. Och där tycker jag väl att vi är ett bra exempel på att man kan ju faktiskt hota både Malmö FF i spelet och i princip att ha mer boll än Häcken. Så att det är liksom, även om spelare för spelare så självklart så överglänser ju de måste i princip på de flesta positionerna. Så att, det gäller ju att ha en typ av identitet och tro på att man kan slå sådana typer av lag med sitt egna spel och inte bli allt för destruktiva och passiva. Nu kommer jag med ett påstående här. Du måste backa mig nu, Fabbe. Ja.
Bara så det brukar göra. Ja, nej, du vet det fan. Det är Mr. Backstabber. Men så här är det. Jag säger att du kommer switcha över och bli fotbollstränare efter din aktiva karriär. Det finns fan få jag träffat med större tränaraura än Simon Thern. Ja, jag har faktiskt funderat så mycket på det än, om jag ska vara ärlig. Sen så får man ju se vad det ges för möjligheter den dag man lägger dojorna på hyllan. Men att man på något sätt ska jobba kanske inom fotbollen, det finns väl en möjlighet för det. Sen så, det som jag känner är väl just, jag vet ju hur mycket tid man lägger som fotbollsspelare på att inte ha så mycket fritt liv, om man får säga sig, bortsett från de att man har ganska korta arbetsdagar. Många gånger så är det ju ändå att du alltid är liksom låst kring mycket, och att vara tränare är ju 7 resor värre. Så att, ja, vi får väl se helt enkelt vad min drivkraft blir när jag väl har slutat spela. Men just nu är min drivkraft att vara här och hjälpa IFK Värnamo att etablera sig i Allsvenskan. Sen så får jag nog ta mig en ordentlig funderare och se vad ifall man kan fortfarande skippa utbildningarna eller ifall man måste gå de där utbildningarna. Jag vet inte. Men för det är ju väldigt få spelare man har hört, och egentligen är det genom hela din karriär så har du en förmåga att analysera spelet. Du brinner ju för spelarutveckling, alltså om man har följt dig. De här frågorna ligger ju dig väldigt nära till hands. Känner du, upplever att du har ett intresse utöver de andra omklädningsrummet runt liksom det som tränaren pratar om, alltså på riktigt, inte bara vad ni ska göra? Nej, men så kan det väl ha varit till viss del, och att man, jag har väl alltid försökt snappa upp så mycket som möjligt från dem. Alltså man har ju haft många olika tränare och alla har ju sina styrkor och svagheter, och du kan ju egentligen snappa upp någonting från alla som du stöter på, oavsett om du kanske inte alltid går hand i hand med den filosofin som du själv vill stå för, så finns det ju saker som är bra hos alla. Och det är klart att där har jag väl försökt jobba på med en viss typ av erfarenhet, om det nu så skulle vara så att man vill fortsätta med en tränarkarriär. Och jag tycker ju att det finns ju många, många bra exempel på många bra ledare och så som man har haft. Och sen vet man ju lite själv hur man vill ha det som spelare också. Och jag tycker väl, och jag är ju för att man med ledarskap och liknande som också finns som en stor och viktig del i att vara en fotbollstränare. Det är inte bara att kunna sätta ut och ha en idé som är bra, och du måste också ha en ledarskap och en personlighet som gör att du får ut det bästa av dina spelare. Och där finns väl, är det väl, eller vissa som är bättre än andra, och där tror jag att det är viktigt att vara rak och tydlig och ärlig. Och en ärlig dialog med sina spelare, även om det kanske inte alltid är att stryka med oss. Känns det som att Kim Hellberg är en tränare som man som spelare gillar? Kim är jätteduktig och har många fina egenskaper och är ju ung och ny i gamet och har ju kommit som en frisk fläkt och lyckats snabbt få en identitet med sitt spel och någonting som man förknippar honom med. Så att Kim har goda förutsättningar för att bli en duktig, han är redan en duktig tränare, men en ännu bättre såklart, eftersom han är fortfarande ung och har många år om man vill hålla på länge, om man ser till hur en tränarkarriär kan vara. Nej, men det var just det med Kim, och jag menar det spelsättet han har implementerat, det känns som att det krävs en del auktoritet för att få spelarna med på tåget och förstå hur man vill spela. Jo, men det är klart att det finns ju en tydlig idé och en lösningsorienterad fotboll som gör att man självklart måste vara påkopplad och fatta mycket nya beslut och ha såklart ett mod framförallt kanske att våga lösa situationen, och inte, det går liksom inte att springa och gömma sig i den typen av fotbollsliv, utan du måste liksom vara aktiv och vilja spela, och med det så kommer ju också en trygghet i spelet och få spelare att bli skickligare och bättre med bollen, som man kan ju ha, jag brukar säga att en sämre spelare med bra självförtroende är alltid bättre än en bra spelare med dåligt självförtroende. Det måste vara ett spel som Simon hatar. Han gillar ju mer längre bollar. Det direkta. Vi kan läsa långspel. Det mellan raderna. Eller, det måste vara jävligt jobbigt för honom att komma hem till Värnamo. Ja. Ha mycket boll och spela på backen. Vad blir nästa klubbarnas? Exakt. Fånga långt.
Han gillar ju tennismatchen på mitten där. Ja. Ja, men så kan det vara. Fan vad härligt att ha med dig Simon. Gärna oftare. Och kul att se dig på planen. Och språngnick. Mäktigt ändå. Ja, det är fint. Alltid fint med språngnicksmål. Nu ser jag inte att han lyfter så jävla mycket. Men ändå. Han låg ändå. Ja, men det är Erik Edman till Henke 2004 var mot Bulgarien. Lite ja. Du kände det redan när inlägget kom, eller hur? Nu har jag, nu har läget. Airborne. Ja. En klassiker. Inlägg var väl lite. Liksom. Det var ju exakt. Det var väl inget inlägg. Millimeterprecision. Och så låg han där i luften som ett jävla streck. Ja, avslutet är fint. Jag skulle inte klassa det som ett inlägg. Årets mål. Det där en dålig fint. Sen är han ju 2,50 så att han hinner ju glidtacklen. Årets mål i svensk fotboll, säger jag. Ingen snack om saken. Ja, härligt. Hälsa alla som bör hälsas i Värnamo helt enkelt. Så håller vi kontakten. Yes. Och absolut, som alltid måste vi faktiskt ta ett låttips till vår playlist. Just. Oj, det var, den kom på uppstuds. Ja. Men Bruce Springsteen är väl ändå lite i ropet med efter Ullevi. Så vi kan ju ta när jag har flyttat hemma i hometown då. Ja, det är snyggt. Bra. Jag tror inte att det är en dublett på den heller. Nej, det är det inte. Snart börjar vi komma in i dubletterna. Vi börjar närma oss dubletterna. Men än så länge så har vi. Håll oss borta. Och som alltid, om det är något så finns vi tillgängliga. Det är bara ringa när som helst. Om du behöver hjälp med något. Om det är bära och sådana saker så är det Fabbe. Ja, 073. Ja. Härligt. Hej. Ha det bra. Ha det gött. Hej, hej, hej. Det är trevligt. Ja, det är otroligt. Där har vi gått i mål med denna morgon. Jag måste bara fråga en grej. Och jag blir inte stressad över det. Men vad fan är det du sitter och antecknar under programmets gång? Ja, men jag har ju tvångstankar. Ja, du har det. Ja, jag sitter här och ritar fyrkanter och cirklar och sånt där och allt möjligt. Jag fattar. Du satt längst bak i klassrummet då? Längst fram. Okej. Okay. Det var för att läraren tvingade mig. Ja, jag tänkte. Ja. Något var det. Här har vi dagens match i alla fall från dam-VM. Italien och Argentina håller ju på. Det är väl typ 1-0 till Italien. Slut med. Så långt håller vi på nu med det här i fotbollsmorgon. Vi har Tyskland om en halvtimme. Det börjar ju snart. Marocko. Kan Marocko skrälla från det här laget? Nej. Pallar man med igen? Sen så klockan 1 vill man ju se Brasilien. Det vill man faktiskt. Ja, med Pia i spetsen. Mm. Jävligt spännande. De kör med vantar och mössa där borta eller? De borde göra det för det är svinkallt. Det är ju lite deppig grej när man sätter på tv. Ja. Och ser alla stå där med halsdukar och mössa. Och så kollar man ut. Det är så här, fint väder. Det var som VM 2010 i Sydafrika. Då var det på riktigt. Det var ju nollgradigt när vi var i Bloemfontein. Nollgradigt där är ju minus 20 här. Det var så kallt. Då fick jag låna en mössa, en stickad mössa. Och på mig. Jag höll på att dö. Ja. Har vi bild på det eller? Nej, då ringer min morsa. Skitförbannad. fråga vad jag håller på med. Jag jobbar. Hon bara, fast alla tycker du är knäpp. Det är årets varmaste dag. Du står med mössa. Jag bara, men jag kan inte säga din dumma jäkel, men man tänker det. Nej, jag bara, det är mitt vintern här. Och hon bara, vadå vinter? Det är så, vet, så här. Ja. Jag tog ett tag innan hon kopplade. Så att det är jobbigt det där. Med, för det blir en härlig krock. Du vet, nu när vi sitter i sommar Stockholm och bara solen steker. Och så sitter folk och pratar att det är kallt. Nej, det är kontraster. Ja. Sven, nu jobbar för dig som ändå har grekisk blod i sig med tanke på att det är ganska varmt i ditt land. Ja, det är ruggigt varmt. Ja. Men jag tycker VM ska spelas där på sommaren och det ska vara varmt. Det, jag vet inte. Det ska inte vara i kalla länder. Nej. Nej, okej. Okay. Det är bra. Det är en kulle att dö på. Ha? Ja, men jag är beredd att dö på. Det tycker jag du ska från och med nu säga. Att jag bojkottar om det är kallt. Är det kallt förutom det här VM:et. Ja, men nu är jag inne i det redan. Nästa VM. Det flyr nästa VM. Ja. All right. Den bästa quizaleta-säsongen ligger just nu och väntar på just dig. Mm. Den ligger där hemma på dob.tv. Du missar jättemycket om du inte kollar. Bland annat en imponerande resa du och jag är ute på. Ja, vi är. Vi går bra i år. Sen så finns det Dob Challenge. Ni söker på Dob Challenge på YouTube så dyker det upp. Och sen så som alltid, prenumerera på vår YouTube-kanal. Det är jättebra om man får notiser när vi går live. Det kan vara i andra sammanhang än bara här. Och den kanalen blir starkare, vilket vi är glada över. Och du får hjälp om du
så att du inte missar. Ja, nej, men det är jätteviktigt. Ja. Så vi ses, inte jag dock, men ni andra, imorgon, samma tid, samma plats. Och det ryktas om att Robin Berglund är på väg tillbaka från förskingringen. Ja, det på tiden. Han var någon som hämtades från Grekland. Ja. Det är lilla bytet där. Och ja, precis, men jag åker inte till Grekland såklart. Nej, men du har ju köpt en ö, fan, i samma sak. En halv ö. En halv ö. Ja, men det är, snart har du från brofästet söderut är mitt. När du köper hela, byter du namn då eller kör du fortfarande på Öland? Lägger ner Böda Sand. Det är det första jag gör. Fjöland. Böda camping. Fjöland. Där uppe är jag. Ja, det gillar man inte. Men däremot Byxelkrok, om ni inte har varit där någon gång. Längst upp i norr. Oerhört vackert. Alltså på Öland? Ja. Jättevackert. All right, vi ska inte prata mer Öland. Vi ses när vi ses. Ni ser dem här imorgon. Tusen tack för att ni tittade. Hej då. Tack. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Carlsberg, alcohol free. What's your game day ritual?